Flykten från Mumindalen. I dagens klipp kommer vi köra en adventure map i Minecraft som är skapad just för oss. Den här adventure mappen heter Flykten från Mumindalen och den är skapad utav några medlemmar i våran Discord server. Tycker ni att det här såg kul ut och är taggade på att vara med och skapa såna här adventure maps eller liknande, så tycker jag att ni ska bli medlem på iSontBeCool 2 och joina våran Discord. För då kommer ni låsa upp VIP-delen av den Discorden och där sitter ett jättehärligt gäng och gör de här grejerna. Vi är jättetacksamma till alla er som var med och gjorde den här adventure mappen. Nu kör vi igång klippet! Flykten från Mumindalen, den börjar nu! Hur ska det gå? Kommer vi överleva det? Let's get this party started! Joel har äntligen bytt skin. Ja. Joel, är du redo? Ja! Spänner du magmusklerna? Jag spänner dem! Okej, här kommer Joels nya skin. Är ni beredda? Det är inte det där är Emil. Hej, där hej. Har vi dem! Hej, hej! Det här skinnet är gjort av Arra. Och det här är mitt officiella skin just nu. Vem är du? Är du Thanos eller? Det är en blandning mellan Thanos och Thor. Du har Thanos kropp men Thors magrutor. Jajamän. Jag tyckte att det var lite best of both worlds. Okej, okay, är vi redo nu? Okay, jag vill bara analysera vad jag ser här framför dig. Mumindaler. Mumindaler, så att det finns någon sorts pengasystem här. Jag ska kolla på sidan. Välkommen till Flykten från Mumindalen. Och vi har var och en av oss har nu noll. Okej, Flykten från Mumindalen, det verkar vara det som den här adventure mappen heter. Då sätter vi igång nu hörni. Det här sjuka börjar nu. Okej, då kör vi. Ja. Jag är hungrig, jag ser. Okej, jag det. Här finns det 3 stycken baked potatoes, 3 stycken böcker. Var alltså. Regler och tips. Ja, bra. Jag tar du allting. Du tog allt. Jag tar, nu tog men jag. Men alltså, ska inte kanske du och jag och Emil ha varsin potatis? Hej då! Det var bra. Det känns bra. Jag bara skojar. Jag bara skojar med er. Här får du en. Hej. Här får du en. Hej. Ska vi läsa första kapitlet då? Okej, läs kapitlet. Det är sagostund. Okej, första sidan. Viktor, Joel och Emil. Det var 4 år sedan YouTube stängdes ner. Så länge har ni varit arbetslösa och i misär. Nej! Viktor, vad ska vi ta oss till? Mikrofon, jag måste inte nog med det. Muminfarsan är fortfarande inte särskilt glad över vattenskadan som Joel orsakade i Muminhuset, vilket tog familjen 2 år att renovera. Ja, alltså, det var inte mitt fel. Ni har nu blivit vräkta. Det ni måste göra är att migrera till en annan plats, långt ifrån Mumindalen, där ni kan nästa er in i ett nytt hem. På er resa måste ni samla pengar för att köpa mat och andra användbara items. Det är precis som verkliga livet alltså. Ja. Fortsätt framåt och hoppa in en åt gången i en varsin minecart för att börja. Okej. Lycka till. Okej, nu kör vi! iSontBeCools Adventure Map! Aktivera spaken. Jag ska bara lägga tillbaka den här. Aktivera spaken för att börja. Alltså redan här, det här är ju finare än någonting jag skulle kunna bygga i Minecraft. Ja, det här är, kolla taket. Kolla alla, vad är det som hänger där? Är det äpplen? Vänta, kan man förstöra? Man kan inte ens förstöra banan. Viktor! Man kan inte ens förstöra banan, vad har gjort direkt någonting. Börjar vi fucka med den. Okej, dra i spak helvetet. Okej, är ni redo? Ja, jag är så redo, jag kan inte vara med redo, jag är fan astaggad. Oj, vända. Hela dörren sprängdes upp. Mm-hmm. Okej, vad är det? Hitåt då. Högerklicka på knappen för att spåna en minecart. Åk med 5 sekunders mellanrum efter varandra. Okej, du åker först då, Emil. Ska jag åka efter dig? Ja. Okej, kan jag få åka efter Emil? Ja. Mm. Hej då, Emil! Lycka till! Hejdå. Oj, nu kör jag! Okej. Oh my god! Tänk om jag råkar hoppa av! Tänk om jag råkar hoppa av! Okej, nu åker jag då. Fuck, jag får inte trycka på shift. Hur åker man framåt? Ja, den åker framåt av sig självt, eller? Ja. Är ni på väg nu? Ja, nu åker Emil! Åk! Ja, men jag åker! Berätta vad jag ska göra. Viktor! Okej, jag åker här genom en liten gång. Det känns som att jag är typ på så här Gröna Lund och ska på vägen upp till någon sorts berg-dalbana. Alltså, det är väldigt... Det måste ha tagit så otroligt lång tid. Okej, nu hoppar jag av. Jag är framme. Hej! Jag åker förbi. Okej, nu är vi klara. Ja. Och där kommer Viktor. Nice, okej. Vi är alla samlade, då går vi vidare. Det här är på riktigt som att vara i Gröna Lund. Vidare mot huset ni inte längre äger. Nej! Okej, vi går här. Emil, vill du gå först? Jag kan gå först. Mm. Det är någon där borta. Men det är någon där borta. Va? Är det Muminpappan? Det står någon där. Vem är det? Är det? Det är någon spelare som står där borta. Vem då? Vadå? Där inne, man såg en skylt. What the fuck? Ja, vad är det inne här? Kolla, vad är det här? Det är någon... Det är... Okej, vi kommer ut här till någon sorts dal.
Jag antar att det här är då Mumindalen kanske. Där uppe så står någon. Det där ser misstänkt likt ut Ara. Eller vad tycker du? Jag tycker det ser faktiskt ut som Ara. Det ser ut som han står och vinkar. Ja. Okej, ska vi gå och kolla lite vad som finns i det här huset här? All right. Här inne står någon. Checkpoint. Ah, okej, det var checkpoint. Vi måste gå in i checkpoint, Victor. Det sa de. Oh, kolla! Det är fågelskrämma. Det är fågelskrämma. Kan man vart, ha sömn? Var är checkpointen? Här inne i huset. Här inne. Erat hem. Oh, såg ni? Erat hem. Säg farväl. Säg farväl. Säg farväl. Okej. Ska vi sova? Ja. Joel. Ja? Du har äntligen fått möjligheten att säga farväl. Va? Säg era farväl. Men säg farväl, Joel. Okej, jag är väldigt ledsen, men tyvärr är YouTube inte längre ett alternativ för mig. Och jag säger farväl. Jag vill tacka alla härliga minnen jag har haft med Mumindalen. Och lite härliga minnen har man väl fått från YouTube. Tråkigt att delas ner. Men framförallt Muminhuset, det är det som har betytt mest för mig. Okej, här är lite skyltar. För att fly ifrån Mumindalen måste ni ta er till stranden. Okej. Där får ni sno Muminfarsans båt och gitta illa kvitt. Men vi kan inte sno hans båt! Okej. Vad är det? Här är en det är grönt på den här. Det betyder att det är quest item. Får jag ta det? Det finns varsin okay, det finns varsin bok. Tre böcker. Så Victors notes står det. Det är mina notes. Får jag läsa upp det då? Eftersom det är ändå jag som skrev. Ja, men läs det. Victor, går du ut och läser det? Ja, jag måste få ha fin utsikt. Jag badar lite medan du läser. Okej. Okay. Dag 734. Okej. Okay. Joel sket officiellt ner utedasset idag. Nu tvingas vi bajsa i dammen. Okay. Den som du badade i nyss nu, antar jag, Joel. Joel, vad var det du badade i precis? Ja, nice. Alltså nice, Joel. Du bajsar i din egen avföring. Ja, alltså, Victor, hur ska man annars bajsa i dammen? Hur fan, okay. Jag måste ju bada du i. Du kan ju stå på kanten så här. Titta på mig, Emil. Va, så här. Så. Hur ska så. Jag kunna slappna av? Jag måste ner i dammen. Ja, okej. Okay. Nu får ni skynda er till stranden. Ta er långt härifrån. Okej, okay, sätt en bit och gå. Här är ett till quest item. Vad är det för någonting då? Snart kommer vi se vad det är för staty. Det är flera böcker och Mumindaler. Okej. Okay. Det var så ekonomin i spelet ju. Vad hände med mina Mumindaler? Försvann har ni tagit era Mumindaler? Jag har ingenting. Jag har tagit alla Mumindaler. Okej, Victor har dem. Vill du ha Mumindaler, Emil? Men lägg dem i din börs. Du skulle hålla i det. Se, nu har du 12 stycken. Ja, jag har 12 Mumindaler. Fan nice. Okej, kolla där borta. Det är någon som står där. Det är typ någon snusmumrik eller något. Ja. Okej, men ska vi vidare? Men jag vill bara uppleva allt här. Är det bra? Ska vi... Ja, vi kan klättra upp över här. Bara sluta nu. Vad är det här för? Står det här? Kolla här. Vad menar de med det här? Bara sluta nu. Det här. Det här. Okej. Titta här borta. Kom, titta. Vänta. Det är två stycken som snackar här. Va? Titta här. Det står det här. Du kan se igenom här. Vad är det här? Fy fan. Vad är det här? Det är en jävla mobbing. Internetmobbing. I riktiga... Är det det här världen har blivit? Fy fan, I just want to be cool i riktiga äcklon alltså. Ja, det måste där... Okej, okay. Det är säkert Ara. Ser ni de här skyltarna också? Mm. Vänd om. Låt oss vara. De vill inte att vi ska komma längre. Oh my god. Stick. Det kanske är just det. Men det är för att vi har invaderat Muminhuset och skapat vattenläckor. Vänta, kolla, det är Ara. Han står inte och vinkar. Han står pekar, och you. Pekar fuck you. Han smekar fuck you. Varför kommer du? Varning, vi är beväpnade. Oj, det känns inte som att vi är så välkomna här i Mumindalen. Victor, vad gör du? Går du omkring och badar? Jag letar hemligheter. Okej, vi fortsätter. Hänger ni med? Ja. Och här är Snusmumrikens bro. Jag vill bara säga att det känns som att vi typ är i alltså, ett spel som någon har gjort. Här, Victor, nu öppnar Victor en låda i Snusmumrikens hus. Snusmumriken har lämnat någonting till oss. Okej. Vad var det för något? Snusmumrikens rediga jävla snus. Ah, nice. Vem vill ha den? Jag kan ta den. Vill du ta den? Ja, jag vill ha redigt snus. Ligger kan den kvar där? Kan du hålla den i handen också? Jag går omkring med den. Nice. Vad kommer snusmumriken säga om det här, Joel? Du kan bara alltså, sno från snusmumriken. Han kommer bara, du har ett likadant snus som jag. Här är alltså där, kan man gå in här? Han har sex! Han har sex mumin pappa där inne! Kan man bli dödad av honom? Nej, han är här. Han väntar på att ha sex med min pappa nu. Ah, okej. Okay. Nice. Såklart. Okej. Okay. Eller nice. Men vi, alltså han förtjänar ändå sin privacy, så jag stänger efter honom. Ja, men han måste ju också ha någonstans att bo. Här är också en liten. Steak. Här finns steak i den här lådan. Ah. Tårta. Det finns tårta här. K-
Kan man äta av den? Kistan här bakom. Nej, jag tror inte man kan äta den. Det är, kista, det är som sagt en kista här. Ska ta lite steak, Joel. Jag tar lite steak. Nice. Det är bra och viktigt att hålla sin nutrition uppe. Nice, okej, okay, vi fortsätter. Ja, vi fortsätter. Titta här grabbar, det här är nog helt sjukt. Vadå? Kom hit. Ta en pastakaka. Åh, pastakakor. Fan vad nice. Ta. Alla tar, jag kommer ta så mycket jag kan bara nu. Ni måste skynda er, annars får jag, kommer jag ta allt. Men jag hann ta en, eller två. Jag har 35. Alltså, men, oh my God. Jag har ynka 35. Okej, vi går mot Muminhuset då. Ja, vi kommer behöva ge fan i att sova i jordkällaren. Så vi går till jordkällaren alltså. Nej, mot jordkällaren såklart. Vart är den? Här. Där. Mot stranden. Det var i stranden. Nu, min familjens jordkällare. Ja, men jag måste titta. Vi måste. Vi måste. Här är också Gertrud och Arnes gamla bostad. Nyckeln till. Vänta på mig, Joel. Ja. Så ser chatten också. Men häng med då! Ja, men ni missar ju. Nyckeln till Muminporten finns i Muminhuset. Ni måste hitta en väg in och sno den. Okej. Vad är det här sista? Okej, men kan man alltså inte bara gå in? Ta quest. Muminfamiljens extra nyckel. Placeras på golvet utanför ytterdörren. Okej, okay, nice. Här finns det massa jord jag kan ta. Det kanske vi kommer att behöva. Jag tar all webb och dirt. Ja, okej, men jag tar all dirt i den här också då. Okej, jag har nyckeln. Har du också Muminfamiljens extra nyckel eller? Ja. Jag har också det. Det finns två sen. Okej, det är bra. Då antar jag att vi lägger den här då. För nu kan jag inte öppna. Men om jag lägger den här. Är ni med? Ja, jag är med. Du löser mysteriet. Du är ett geni. Jajamän. Okej, vi är inne i Muminhuset. Här finns en låda. Här finns en massa bambu. Ska vi ha bambun tror ni? Ta allting som du kan få tag på. Här är ett stiligt bord. Här äter de sina festmåltider. Emil, kolla i alla chests. Ja. Här, det finns massa webb. Det finns massa bambu här. Det finns webb. Mm. Här står det, kan du läsa Emil? Muminfarsan gillar ej kalla händer när han snickrar. Okej. Okay. Hitta en pickaxe för att ta er till nästa våning. Oj, jag har hittat Mumindaler! Oh, nice. Vi har fått ett uppdrag. Hitta en pickaxe för att ta er till nästa våning. Okej, en pickaxe måste jag så vi måste. Okej, här. Här uppe, det finns ett block i vägen. Jag försöker slå sönder det med lite bambu. Det går inte. Nej. Vänta, betyder den här webben i kistan att det är gammalt kanske? Att det är så här, det har gått lång tid. Ja. Ja, okej, nu hänger. Kan man bygga pickaxe av bambu? Jag hittade lite trä också. Gjorde du? Då kan vi kanske bygga tre stycken birch logs. Ska jag göra en workbench då eller? Kan vi bygga en pickaxe utan en workbench? Nej, det kanske inte går. Kanske inte går. Jag har... Eller ska vi hitta en pickaxe utomhus? Jättemycket bambu överallt. Jag tar bambu. Jag kommer inte ut, Emil. Okej, Emil, hur många trä har du, Emil? Jag har tre stycken trä. Och då kan du förvandla det till massa logs ju. Mm. Förvandla det till logs. Ja, så borde jag kunna göra... Bygg en workbench. Och sen lägga ut är vi inlåsta här? Så jag tror vi är inlåst faktiskt. Det kommer inte ut här. Jag kan inte ställa ut den. Okej, okay, fuck. Då kanske vi gjorde fel nu. Vi kan ju fel. Kan det vara att vi ska använda bambu? Bambu. Okej, okay, men hur ska vi få tag i, vi måste hitta. Det finns en ugn här också med en pil. Ja. Vart då, Joel? Här inne. Ja, här. Okej. Okay. Det finns massa string. Jag hittade, det fanns en pickaxe i här. Va? Vart då? Ja, i ugnen. Högklicka på ugnen. Ah. Ah. Kan ta sönder rosa block. Okej. Okay, och det perfekt. Är ett rosa block här va? Ja, det är ett rosa block. Här uppe, för vid trappan. Det stod ju, vi behöver en pickaxe för att ta oss till nästa våning. Ta bort den. Man kan ju pinna och bambu. Kan man göra. Och jävlar. Vi kommer vidare. Jag är här. Det är det här med min pappans sovrum. Jag tror att det här är med min pappans sovrum. Här händer det grejer. Ni vet vad som händer här. Åh, Victor, du tog en yxa. Oh, jag såg det. Det är en massa string i jag kästen. Jag hittade en yxa och på den står det så här. Mumins farsas skogshuggare kan hugga sönder stockar som är i er väg. Okej, okay, så det här, alltså jag har en yxa nu. Den jag håller i handen. Kan jag hugga sönder stockar som är i vår väg. Ja, vet du vad jag tycker är obehagligt? Att stolen är så brutalt stor. Alltså det är, Muminpappan är väldigt mycket större än oss. Vi är små hobbitar. Finns det någon sån här böcker? Skön säng. Går inte läsa. Ligger du i Muminpappans säng? Jag hoppar i sängen. Jag hoppar i Muminpappans säng. Okay. Kolla. Jag la snus i hans säng. Kan jag hugga dig? Vänta, jag ska testa. Ha? Ah! Ja, jag kan dö. Oh, jävla, okej. Okay. Det ska jag inte göra. Vad händer med min pickaxe? Min pickaxe gick sönder. Men jag tror att du är klar med ditt quest-itemet. Liksom. Då är det antagligen viktigt att du ska antagligen ha sönder det här uppe. Ja, det går. Nice. Det gick sönder. Ja, nu försvann den också. Nice. All right.
Okej, nu är vi nästa. Vi jobbar uppåt i Muminhuset nu. Är det här någon slags kök? Eller vi var väl nere i köket? Åh, jäklar. Här finns jättemycket böcker. I den här lådan högst uppe. Ja, det finns cocoa beans. Jag tog en sån här bok förut, men man kan inte läsa dem. Det finns cocoa beans i mycket av de här lådorna. Alltså chokladbönorna, I guess. Eller det... Ja, undrar vad man kan... Jag tar böcker, men vi kanske använder dem till någonting sen. Ja. Okej, titta i alla... Ja, jag kollar överallt. Kylskåpet och sådana saker. Men Victor, var det inte du dödade mig vara... lite igen. Oj, jag tror det, sorry, det var jag, Joel. Ja, okay. Jag tror att om det skulle väl vara grönt glitter ovanför om det var... Quest items, ja. Ja, just det. Här är lite jord. Okej. Okay. Vi måste hitta någon spade, eller? Är det beskrivet? Ja. Eller? Någonting som vi kan ha sönder jorden med, då? Men kan man inte använda en pickaxe till det? Pickaxen har gått sönder. Ja, min yxa har också gått sönder. Okej. Okay. Man använder den bara en alltså, gång. Alltså, det jag har är ju också jord och dirt. Du har också gjort och dör. Okej, vi måste hitta ett sätt. Men sönder här. Och vi på. Kommer inte ut ur Muminhuset. Jag tänkte om det kanske fanns nere i jordkällaren en spade. Okej, finns det inte under bordet? Åh, här! Titta tunnan där. Här. Vart då? Där. Där, titta just nu. Nej, bredvid där. Nej, bredvid där. Där. Nej, där. Där. Ah, nice. Nice. Snorkfrökens fina guldspade. Den har verkligen lite... Äkta snorkguld. Kan gräva bort jord i er väg. Snorkguldet kommer gå sönder väldigt fort, ja. Så använd den väl. Ja. Tack. All right, nu är vi uppe i typ... Det här ser ut som bibliotek. Det var fett coolt, man jobbar sig liksom uppåt. Ja, det är ashäftigt. Ja, men name tag. Titta, vad jag håller med här. Jag håller en name tag. Emil och Viktor, jag har hittat någonting sjukt. Vadå? I den här kraten här, så finns det en till snorkguldsgrej. Mumintrollets golden hoe. Ja, Mumintrollets. A.K.A. snorkfröken kan ta sönder höblocken som blockerar vägen till sista våningen. Okej, okay, så vi nästan hela vägen upp. Nice. Mer böcker. Ska jag sönder den här höbalen då? Ja, gör det. Nu vill jag se vad som är på sista våningen. Alltså i de stora kistorna fanns det bara en massa böcker också. Okej, här är en dörr. Okej. Här är en dörr. Är det spännande? Okej. All right. Det känns som att det kommer vara någonting här bakom. Vad är det? Emil, öppna! Är det blod? Oh my god! Känns som att det är blod. Nej men shit. Mumintrollets repstege. Vad har hänt här? Har det begåtts ett mord här? Här är ett... en quest chest eller vad heter det? Ja, öppna den. Dagbok. Och muminstrumpor. Det vad har mumintrollet gjort för någonting? Och en muminfarsans najsiga spak. Det här är er nyckel till friheten. Den antar jag att jag inte behöver. Emil, jag vill bara titta på mig liksom. Jag tar den. Jag ska bara ta den här boken också. Ja. Titta på mig, Emil. Jajamän. Titta på mig. Fashion. Jävlar, Viktor. Jag har lite muminstrumpor på mig. Kan jag också få ett par muminstrumpor? Det finns i kistan. Vilken knapp var jag klickar på? Där. Ooh. Emil. Nice. Ska vi läsa den nya boken vi fått? Gör det. Ja. Läs. 3 av 7, 20-någonting. Ja, 3/7, 2000-någonting. Efter att den där Joel-vattenskaden vårt fina... efter att den där Joel-vattenskadade vårt fina Muminhus så har vi fått en renoveringsskuld på 10 miljoner Mumindaler. Oj då. Vad ska jag ta mig till? Är det Mumin som skriver här? Ja, det är Mumin som skriver. Han är skyldig pengar! Han är ledsen. Ja, men alltså, det var ju inte meningen. 4/7, 2000-någonting. Jag tror att jag har en idé på hur jag kan skrapa ihop de här pengarna. Eftersom att mitt företag Muminfarsans lagar och regler AB inte har budgeten så måste jag göra det här. Jag har inget annat val. Shit, det känns som att han ska snabba casha det här. Ja. Mumintrollet är aldrig värt det. Det är alltid bättre att ta den laglydiga vägen. 5/7, 2000-någonting. Jag har blivit den allsmäktiga privata striptease. What the fuck? Mumin är väl alltid naken, eller? Vad är det här? Vad är det för adventure map vi kör egentligen? Jag trodde inte att det skulle vara så sexuella undertoner. Det är inte ens undertoner, det är rakt från för oss. Det är bara sexuellt, okej. Du är allsmäktiga. Jag har övergett min själ till dig. Länge leve. Vem? Punkt. Okej. Mumintrollet har alltså börjat jobba som striptease för någon person. Okej, spännande. Men det förklarar inte varför det är blod på golvet. Nej.
Men vi fortsätter. Jag har ju också en spak. Jag vet inte om ni visste det. Jag hittade en spak. Det var nyckeln till friheten. Okej, nu kan vi. Alltså det var meningen att vi skulle stänga här in i huset. Här finns ju massa. Det här är väl typ redstone, eller? Mm. Eller man kan öppna upp här ju. Okej, ska vi gå ut? Vi går ut. Vi går ut. Okej. Det finns en steg. Nej, åh! Jag hjälper dig. Det finns en steg här. De här bootsen vi har på oss, är de... Det finns en steg här. Nice. Spännande, vi snart nere. Okay, vad fick vi? Så vi fick nyckeln till hit. Hoppa upp. Okej, jag är nere. Jag är nere. Okej, vi är ute med huset igen. Här är en... Det finns en pil här till stranden. Okej, men det är dit vi skulle. Det var dit vi skulle. Ge fan i att sova i jordkällaren. Där har vi varit. Okay. Har vi varit i jordkällaren? Ja, vi var i jordkällaren. Först. Okej. Där hittar vi nyckeln till dörren. Okej, men då fortsätter vi till stranden då. Är här stranden där? Det känns ju, det var ju pil hitåt. Ja, just det. Det är lite... Det är lite sand här. Här finns lite fler hus. Men jag tror vi varit i alla de här husen. Ja, det har vi fan varit. Mot stranden. Okej, vänta. Vänta, ska vi gå tillbaka? Där är kasinot. Här är pilen. Men vänta, det finns mot stranden, hitåt. Det finns ju ett... det finns ett torn där borta. Ett sånt där... vad heter det? Lighthouse. Vad heter det på svenska? En fyr. Fyr. Det är en fyr där borta. Men okej, ska vi hänga ihop? Det var ändå hitåt det pekade. Ja, exakt. Ska vi gå in i den här skogen här då? Simmar över och går in i skogen, eller? Okej, testar. Jag kommer inte upp här. Alltså, Emma, du fick ju en spak också. Mm-hmm. Det är nyckeln till frihet, sa de. Det är ju det quest-itemet vi har just nu. Så kan man använda den någonstans? För att öppna någon gate, kanske? Muminfarsans najsiga spak. Mot stranden. Här är en annan pil. Vart då? Här. Vänta. Mot stranden. Det är verkligen rakt hit, du. Ah! Kan du använda den här? Jag kanske kan fästa... Vänta. Jag satte fast spaken. Okej. Jag satte fast spaken. Victor, kom. Jag är här, jag är här. Okej, Victor, vill du klicka så tittar jag här. Okej, är du beredd? Ja. 3, 2, 1. Ah, nice. Ja! Nu får ni skynda er till stranden. Sno Muminfarsans båt och stick. Mumin morsans odlingar. Avstängt. Antisyfex. Det har inte gått så bra. Tyvärr, Mumimamman. Alltså, det kan ju vara ett resultat av vattenläckan. Att det har blivit så här infesterat av kryp och sånt efter vattnet. Ja, det var så fuktskadat så kom alla. Men alltså, det är sånt som händer. Ja, alltså det var inte meningen. Jag ville bara leka plaskibang. Okej, här borta ser vi... Passa på att utforska stranden innan du åker. Det där måste ju vara dit Muminpappan. Alltså, kan ni bara stanna här och bara ta in det här? Det är helt sjukt. Kolla Muminhuset. Kolla fyren. Ja. Alltså, det här har våra medlemmar gjort. Alltså, det är helt sjukt. Det där måste ju vara fyren som de flyttade in i. I Pappanhavet, ja. Här är en ny checkpoint. Jajamän. Allesammans, gå på checkpoint. Ja. Ja. Checkpoint, gå. Gabbar. Det finns saft här. Åh. Det är som i sketchen saft. Det är saft. Och man får lite strength för den. Men du spinner fan inte det här på golvet sen, va? Nej. Emil. Nej. Du spinner den inte på golvet sen. Nej. För då kan jag ramla på den och göra illa min armbåge. Grabbar. Ja. Jag har hittat med min farsans fräsiga räserbåt. Ja, jävlar vilken fräsig. Alltså, ja, absolut. Men det känns nästan som att det är en sån här gummibåt. Nej, det är den inte, den är bara röd. Ska vi sticka till fyren också innan vi sticker härifrån? Ja, vi sticker härifrån. Det känns väl som att till fyren dit vi ska. Vi skulle ju dra med min pappas båt. Ah, okej då. Jaja. Här, hörni, det är någonting här. Här, bakom the vines. Står det? Är det väggen eller vägen? Väggen. Väggen verkar... Vänta. Oj, jag blev puttad. Väggen verkar vara sprucken. Och sen är det en knapp på golvet här. Rätta! Oh my god! Dog någon? Nej, jag klarar mig. Det är för farligt att gå. Ta detta. Svärd! Nice! Men, eller nej? Emeralder. Ah. Så, jag tog svärdet. Nej, Joel tog mitt svärd. Jag tog båda svärden. Ska jag ge till dig? Ge till henne. Alltså, ursäkta mig, men jag vet inte vad den som var den. Men nu är det. Det är spjut. Det står spjut. Men varför ser det ut som svärd? Men det är spjut. Okej, men nu har vi i alla fall svärd och det är tack vare mig. Så buga för mig, Emil och Victor. Jag hittade det här stället. Nu vill du ju att vi ska hugga upp på dig. Du vill ju det. Va? Här är massa damm. Här är massa... Dried kelp kan man ta. Det är ju bra. Dried kelp. Går det att äta det alltså? Ja, Mumindalen, nice.
Okej, okay, ska vi vidare till fyrhuset? Yeah. Ja, det här är inte min pappans båt. Jag antar att det är den där stora röda. Det stod röda. Ju att, det var, att den var fräsig. En fräsig ja, båt. Men då måste det vara den. Det är en nedgång här under vattnet, Victor. Du som gillar under vatten exploring. Vadå? Det är ett hål längst ner under sjön här. Jag ser! Okej, okay, ska jag till fyren först eller till, ner till hålet? Jag tycker vi hoppar ner i hålet. Okej. Okay. Ja. Jag simmar ner. Kommer där. Åh! Åh, oh, jävlar! Oh! En låda. Emeralder. Ja, det finns att alla kan få. Nice. Nice. Jag börjar bli rik nu. Ah! Se upp! Ah! Ah! Oh, Mike! Vadå? Jag är nästan död. Ja, de där blommorna är farliga. Ni får se upp för dem, tror jag. Okej, okay, jag överlevde. Men alltså, jag var så inne. Nära på att dö. Ja, inventör försiktigt nu bara. Ah! Åh! Oh! Nej men gud! Jag dör jättemycket. Försiktigt, Joel. Försiktigt, Joel! Careful. Nej, försiktigt, Emil! Careful now. Åh! Oh! Och här finns det kött och emeralder. Nice. Ta det ni behöver. Ja, ta det. Jag tog alla. Ta allting, så kommer det. Jag vågar inte gå den här vägen. Det är för farligt. Du kommer börja spana på checkpointen, Victor. Jag brinner! Det finns mer här borta, Victor. Brinner du? Okej, jag kommer. Jag speedrunner. Det finns mer här borta. Jag fucking... Jag tror vi ska upp här. Jag tror vi kommer åka upp här igen. Okej, okay, okej. Okay. Jag tog allt, Victor. Okej, okay, nice. Oj! Ja, vi kom upp. Åh, nice. Oh, vad häftigt! Nice. Okay. Det är verkligen så här, det är en liten gömd pool här. Coolt. Ja, det är fan av. Okej. Okej, låt oss gå in i fyren då. Det låter som att du inte imponerad, Emil. Jo. Nej. Vi går in i fyren. Ja, det gör vi. Oj, vad mörkt det var här inne. Underför han, vet du, fiskaren är här uppe. Som ni alla kommer ihåg från pappen i havet. Right, fiskaren. Okej, okay, vad kan det vara här uppe då? Det är en box och en... Oj. Ja, det är Mumindalen. Ännu mer Mumindalen. Genväg nice. Ner, inte för den höjdrädde. Men vänta, det här man dör väl om man hoppar ner här? Eller? Nej! Färg... Ja, ah, det fanns en till låda här bakom. Gjorde inte? Nej. Guldäpplen. Vad fan, jag trodde du skulle dö. Jag överlevde. What the fuck? Man jag... kanske inte kan dö av höga höjder i nej, den här. Nej, så vi har ju såhär boots. Hur kom du upp där med? Jaha! Vadå? Vart är du nu? Är jag gick och hämtade guldäpplen och sånt som fanns. De här bootsen vi har, Victor. Ja. De gör att man inte dör av höga höjder. Jaha! Eller? Det är en fråga. Vi ser. Nej! Ja, 360, 720. Victor, du borde testa att ta av dig dem. Nej du, jag springer, jag ska se vad som finns ute i det här huset där. Sen tycker jag vi ber oss av. Okej, okay. Vad gör det här med en chest ju? Vad hände där? Jag hittar en chest. Ni bara jag vill ta allt min fisk. Tack. Hörrni, gå okay, mot, Victor, om ni går Victor, mot vattnet. Ni kan få så... lite pengar. Ni kan få, vet, Joel och Victor, ni har varit så duktiga hittills i den här streamen. Ställ er här framför mig. Joel, lite veckopeng. Ja, Victor, tack lite pappa veckopeng. Tack pappa, Victor, ge mig din veckopeng. Lite you. Fisk. Joel vill ingen fisk. Du vill jag har så mycket mat. Okay. Men Emil och Victor, när man går mot vattnet så sugs man bort därifrån. Ja, det gjorde det. Det hände för mig och Victor några gånger förut också. Det är för de som gjort map tror jag att de ska se till att vi inte går fel. De håller så, de har gjort sådär. Så dit ska vi inte gå förmodligen. Ska vi gå tillbaka till Muminpappans fräsiga båt? Jag är redan där. Okej, okay, jag är på fräsiga båten. Det här är för fan. Det här okay. är som Assassin's Creed. Joel, vill du trycka på knappen? Ja, får jag. Jag trycker. Okej, okay, nej. Tryck. Okay, jag trycker. Jävlar. Vad hände? Du börjar frysa i kroppen stod det sånt. Vi åkte iväg. Nu är vi på något annat ställe. Vi har gått vidare. Här är quest. Här finns en questlåda. Nice. En questlåda. Ja, bok. Snödin. Det verkar som att ni har lyckats fly med Muminpappans båt. Ni har hamnat i Snödin. Den lilla tundrabin på andra sidan Muminhavet. Men tro inte att ni är säkra än. Då den lömska Muminfarsan kan fortfarande vara bara ett fotsteg bakom er. Så ni måste fortsätta framåt. För att ta er vidare från Snödin måste ni ta er förbi gränsen. Invånarna i Snödin vaktar stenhårt och öppnar inte portarna i onödan. Det verkar som att de är rädda för något. Eller någon. På andra sidan. Men om ni skaffar 10 emeralds så är ni nog port, så är nog portvaktaren förhandlingsbar. Lägga till. Jag har 16 emeralds. Jag har 7. Jag har 18. Men jag har också 42 mumindaler. Ja. Hur många emeralds behövde man sa du? 10. 10. Så det känns ju lugnt. Då är vi safe. Okej, ny värld. Okej, half värld då.
Wow, kolla här är en till kista med en emerald i. Jag tar det. Grattis Joel. Du är rik. Jag är rik. Okej, ska vi gå in i det här annars ascoola huset? Mm. Ja. Vad kan det vara där inne? Oj, oj, oj. Det finns en låda här nere. Den innehåller lite apple ticket. Åh, iron nugget. Jag trodde det var med min dollar. Fast det blev med min dollar. Iron nuggets är ju med min dollar. Fan är det här? Okej, okay, jag går upp här. Är du uppe också, Victor? Nej, jag såg ut och pratade med Pumpa Per. Men jag kommer tillbaka till. Extra liv! Jag hittade en... Jag har hittat tre stycken extra liv. Jag hittade en lucka i golvet där det fanns massa pengar och emeralds. Nice. Joel, ta ett extra liv här. Extra liv, taget. Jag är utseende huset nu. Kan man... Finns det hemmet här? Nej, det gör det inte. Det finns en Pumpa Per finns det ute. Vart då? Ja, det finns en gubbe som står ute som heter Pumpa Per. Det är här. Kom. Här. Här, titta på honom här. Vem är det här? Jag måste döda honom. Döda honom. Döda Pumpa Per. Ta hans pumpa. Sätt den på ditt huvud. Jag når inte. Nej. Det är det som har gjort som en... Man kan inte ta den. Vi dödade Pumpa Per! Hör ni, Pumpa Per? Det kanske var jättedåligt gjort av oss att göra det. Oj, här är ännu mera mumindaler och... emeralds. Nice, plocka på er allting. Ja, jag oj, här står någon. Här står någon. Vart då? Vart då? Vem är det här? Ska jag attackera? Hoppa om du är så cool då. Det är Batman och hopptornet! Oh! Okej, okay, jag tror vi... Man kan inte gå ut dit. Har ni gått på checkpointen? Ja, gjort det. Nej, jag har inte gått på checkpointen. Där, okej. Okay. Det är Batman ju, fan. Det är Batman! Shit, vad kallt vattnet är. Jag måste värma upp mig. Är Jokern ner eller? Ska du hoppa högt upp från direkt, Victor? Det är helt störd, eller? Ska jag göra det? Hoppa det är baklänges. Batman från hopptornet. Okej. Okay. Okay, det är Batman från Batman och hopptornet. Det är samma färg på hopptornet. Är du redo? Ja. Ah! Ja! Shit, vad kallt. Det måste vara upp med. Ja, jag kom tillbaka till spawnen. Det var sannolikt kallt. Coolt! Mm. Wow! Vilken hommage till den kungsfarten. Jag dödar Batman uppe nu. Här kan jag... Ah, vänta. Jag kan trada 10 emeralds här till en portnyckel. Hos handlaren. Ja, så du gör det. Vi behöver säkerligen nyckeln. Nyckel. Så. Jag har portnyckeln. Okej, jag kommer. Jag är... Emil och Victor, här finns en säljare här nere också i källaren här. Där man kan köpa svärd och grejer. Mm. Här nere. Ska vi köpa en svärd eller? Jag har ju ett ganska bra jag svärd. Jag tror att vi kommer börja med att fiender snart. Så jag tror det är bra att vi gör upp liksom. Vi har ju bara spjut. Exakt, jag skulle, man måste ha något starkare så man kan spetsa dem rakt igenom deras huvudskalp. Och så deras hjärninnehåll rinner ut på marken. Och vi dricker upp oh det. Oh my god. Vad? Jag tycker det lät jättebra, Victor. Ska jag köpa en fickkniv eller ett tungt svärd? Alltså jag ska köpa det jag... Alltså jag har 14 emeralder. Håll extra livet i andra handen, skriver chatten. Ja, oh, nice. Bra. Okej, okay, right. Jag köper ett tungt svärd. Kattkollsvärd! Fast då kommer jag bli av med 20 emeralder. Är det värt det? Ja, det är värt det för skämtets skull. Okej. Okej, bra. Ni kan fortsätta så köper jag på mig också. Det finns en knapp här. Ska jag trycka på den? Jag har inte sagt det förut, men jag är en expert på kattguld. Så om ni vill värdera ert guld, då kan ni göra det via mig. Ja. Här finns en knapp, Joel. Du kanske kan värdera den. Är det en kattguldsknapp? Oh, ja. Nej, det kan inte du se. För det är jag den enda som kan se det. Jag klickar på den nu i alla fall. Jag kan göra det. Oj. Vad är det som händer? Stengrottan. Gruvfrun. Nej! Gruvfrun! Här får man inte svära! Fan också! Man får inte svära här! Fan! Satan också! Skit! Okej, okay. fuck. Okej, okay. Han alla köper någonting, Victor? Nej, jag köpte ingenting. Jag har ett kattguldsvärd. Okej. Okay. Vi är nere i grottan här. Här finns en dörr. Herregud, gruvfrun! Oj, jag ska... Jag ser gruvfrun! Oh my god! Eller jag vet inte vad det är. Är det gruvfrun? Vi står här på kanten och dödar den. Nej, jag når inte. Jag tar för laget. Jo, vi kan. Nice. Den nice. Är död. Den är död. Nej, det är fel, Victor. Det finns fler gruvfruar. Jag är lite som en actionhjälte. Det är du sannoliken. Okej, de är döda. Oj. Nej, det är fler. Det är fler om. Där. Spånar de bara om. Okej, det verkar som att de spånar om här. Vi måste skynda oss. Okej, men... Ifall ni fortsätter så titta bakåt. Ta det ni behöver och så sticker vi, grabbar! Jag tror att när vi går på de här knapparna, det kanske då de spånas. Just det. Okej, Men det är bra, vi får emeralder över det.
Okej, okay, jag ska... Ah, det kommer här uppe, det kommer jättemånga. Undvik knapparna då. Okay. Det här är asbra farmställ ju. Okej, okay, ska vi hoppa över här? Kan man slå den där, Johan? Jag försöker. Nej! Joel! Nej! Aj, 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 aj. Vad hände? Jag klarar det! Jag är uppe! Jag är uppe! Oj, oj, oj! Sluta! Kan någon få mig att inte brinna? Jag brinner också, Joel. Nej! Emil, ta dig upp! Det blir en stege! Ja, men jag gick in i lavan här. Jag är uppe. Dog du? Nej, jag är uppe. Jag är uppe. Okej. Jag brinner fortfarande. Nej, nu är jag över. Det är över. Okej, okay, ska jag försöka ta mig över här, eller? Jag hoppar, vänta. Viktor, jag har dirt annars. Nej, jag kan inte bygga. Fan. Nej, så. Jag är över. Kom igen, Joel! Emeralder. Jag är över. Snyggt. Jag tog lite emeralder. Snyggt. Men det är långt ifrån över. Joel, hur mycket liv har du? Jag har fullt liv. Okej, okay, bra. Dröta gruvfrun alltså, shit alltså. Här är en, Emil, det är en knapp på väggen här. Vi kanske kan ta oss ut. Jajamän. Okej. Jag måste vara snabb, jag är inte snabb. Jag är ute. Oh, vi kan ta oss upp igen. Vi kom tillbaka samma väg. Vi klarade questet. Det är liksom om man trycker på knappen här så kanske man kommer tillbaka. Jäklar, det är som en hiss ju. Ja, vi är tillbaka till Snödin. Jäklar vad coolt, wow. Viktor, vill du ha lite pengar så du kan köpa någonting? Nu har jag pengar. Nu ska jag köpa. Jag ska köpa, vet du, jag köper det bästa svärdet. Det här är 9 emeralder. Vi behövde ändå 10 ju, så att gör men inte jag, med. Men jag har ju köpt nyckeln redan. Ja, men bra. Du fortsätter. Vi har köpt en nyckel nu till porten så att vi kan ta oss vidare till det nya landet vi är på väg mot. Ska vi upp? Ja, men vi faller springa upp och så. Det fanns ingenting i den andra huset. Jag samlar bara på mig all loot liksom. Okej, jag fortsätter framåt här då, på äventyret. Ja. Mycket vackert. Jag följer efter dig, Viktor. Ja. Åh! Vad är det för någonting? Lite klockor. Vad är det för någonting? Hej, klock. Här borta finns en iglo. Nej. Här står det en skylt. Portväktaren. Och labyrinten. Jag har ju nyckeln till labyrinten. Eller vad är det? Nej, men jo, det här huset kan vi ju inte. Vi måste gå in i det. Nyckeln till labyrinten har jag ju fått ju. Emil. Ja. Kapten Salts lägenhetskomplex. Kapten Salt. Det är din dröm, Emil. Oh my god. Det är ett lägenhetskomplex. Kanske de har receptionist. Om de har receptionist då kommer jag fan flippa ur alltså. Ja. Gå in och titta. Okej. Okay. Jag vet inte om jag vågar. Gör det bara. Okay. Gör det. De har receptionist. Emil. De har receptionist. Det är allting jag drömt om. Kolla, det är så vackert. Det är lägenhetskomplex. Nej! Viktor! Yeah! Receptionisten, vi vill prata med den. Receptionisten är klar. Nej! Viktor, vad fan gjorde du? Vad fan? Är du seriös eller, Viktor? Jo, men jag såg att du var så glad. Jag tyckte jag störde mig. Nej! Hur fan ska... Hur ska vi komma upp nu, Viktor? Hissen är ur funktion. Vad fan, Viktor? Förlåt! Hissen är ur funktion. Receptionisten hade tagit nyckeln till en bakdörr. Alltså jag trodde det skulle vara som en roligt skämt att döda person. Men nu när jag gjort det. Roligt skämt att döda någon. Ja. Stördel. Någon slängde sitt svärd. Det var jag. Okay. ja. Men då går vi vidare då. Ja, Viktor, vad fan. Victor, sorry. Han fick sin dröm. Kommer inte döda folk längre eller va? Men Emil, exteriört. Väldigt vackert lägenhetskomplex. Väldigt vackert lägenhetskomplex. Mm. Här är en bok med Joel. Boel. Okej. Okay. Ska vi läsa den? Ja. Oj. Ta min katt med er om ni vill. Det finns fisk i tunnan som ni kan använda för att mata henne. När hon är tämd är det bara att öppna grinden så följer hon med er på ett äventyr. Hon är dock så klumpig så hon kommer säkert dö på vägen. Det känns som det här är min katt. Och den är bättre än din katt. Mm. Katten Boel. Ger den lite mat? Ja, men den kan vi väl ta med så. Oss. Ja, den tar vi med. Nice, okej. Okay. Åh, kolla! Där är en staty av katten. Vart då? Här. Jävlar! Följ med katten nu. Jag tänkte följa med. Katten, katten! Nej, nu sprang den iväg. Hur är den? Kolla katten. Nej, nu kommer den. Bra, den kommer vi följa med. Okej. Okay. Ja, hoppas i alla fall. Ser ni katten? Jäklar, coolt. Nice. Snyggt. Och här är en julgran. Det kanske finns presenter under julgranen. Första gången som jag såg också. Ja, det finns snälla tomten. Kokaina. Gott. Det finns Prada från snälla tomten.
Är det sant? Titta på mig nu, titta här. Bam, jag har Gucci på mig. Och Victor, kolla på mig. Ja. Jag har Prada. Och jag har Louis. Jag har Louis Vuitton, ni har Prada, Victor har Gucci. Nice. Det är allt man begär. Ni är helt drippade alltså. Det här är fan helt sjukt alltså. Okej, okay. Och jag har katt också. Kom, jag har katt. Katt. All right, Emil. Det här är då labyrinten. Du har nyckeln, I guess. Jag har nyckeln till labyrinten. Det här är ju spännande. Okej. Okay. Mm. Placera nyckeln i ramen till höger med högerklick. Högerklicka igen 6 gånger för att vrida om nyckeln och öppna porten. Här behöver ni en nyckel för att ta er vidare. Men det har jag. Om nyckelramen från väggen försvinner, ta en ny. Okej. Okay. Jag lägger den här då. Ja, jag kör. Ska vi vrida den 6 gånger? Mm-hmm. 1, 2, 3, 4. Ja, den är öppen. Den är öppen, Emil. Den är öppen. Den är öppen. Okej, okay, vi är inne. Vi är inne i labyrinten. Lycka till att ta er ut. Wow. Nej, Arvi, då går jag ut då. Tack så mycket. Ja, jag håller med. Det där kommer vara svårt för oss. Nej, okej, okay, nu kör vi. Okej. Okay. All right, är ni med? Ska vi hålla ihop här? För att det känns som att... Nej, katten är fast. Hej då. Emil, katten. Nu, den kommer. Den är med oss. Jag är borta. Nej, men Emil. Det är Emil! Det är Kurema. Emil! Ja, hitta mig. Tja. Okej, okay, ska vi... Okej, okay, vi fortsätter. Det är en liten skylt som lyser här borta. Emil. Emil! Jag får panik. Jag får det, panik. Spring inte. Alla springer åt olika håll. Joel, vart är Joel? Jag hittade Emil. Oh my god, Emil! Emil, kom hit! Emil! Victor, häng med mig så att vi hänger ihop. Jag kommer. Jag tror Joel har hittat något. Jag kommer. Jag har hittat något helt sjukt, Emil. Vad hittar du för något? Kom! Okej. Jag har hittat bakom de här fängslerna, bakom de här gallerna, så sitter... Åh, det är väl Kevil! Nej, han är... Den döde! Nej, Emil Kevil, han är fängslad i labyrinten. Han hittar aldrig ut. Han kom aldrig ut. Och Emil, bredvid honom så finns det en quest chest. Jag vill ha quest chesten. Okej. Okay. Jag lyckas ta mig till Emil Kevil. Är det sant? Nej, han är död. Jag försöker göra lite fisk. Får jag se? Ta lite fisk. Victor, Emil Kevil, ta lite fisk. Jag aktar på mig så att... Lite fisk. Kom igen, Emil Kevil. Emil Kevil, här, ta pastakaka. Emil Kemil, ta pastakakan! Vet du vad Emil Kemil behöver? Han behöver snusmumrigens rediga jävla snus. Då vaknar man till. Det kan jag lova. Alltså jag tycker Emil Kemil seriöst borde ta och bara rycka upp sig. Så, då kollar vi lådan här. Ja, kolla lådan. Här finns... vänta. Sista ord. Vad kan det vara ett gäng sista ord från Emil Kemil? Jag tar en massa mumindaler här nu. Jag tar också mumindaler. Ska vi läsa Emil Kemils sista ord? Ja. Jag har gett upp. Utan mat och vatten orkar jag inte försöka gräva mig ut längre. Jag börjat ändå tro att det inte finns någon väg ut. Shit, det verkar som Emil Kemil var här inne länge. Ja, Emil Kemil lämnar här nu min spade till vem som nu lyckas hitta hit. Ta den och fortsätt gräva där jag slutade. Kanske har ni ändå en chans. Nej, nu ska jag inte. Nej, nu ska vi vara ärliga. Det har ni inte. Ge upp. Ni alla får överge våra. Vi får alla överge våra själar till den allsmäktige. Det är så det måste vara. Okej, Emil Kemil, lite dramatiskt där. Men det verkar ändå som Emil Kemil också snackar om den här jävla allsmäktige. Vem kan det vara? Hittade ni spaden förresten? Nej. Emil Kemils spade. Tog ni inte den? Jo, den är här. Ja, där. det känns som ett bra item att ha med sig. Mm. Tog någon den? Gör den. Nice. Okej, vart ska vi? Vi får väl bara fortsätta. Alltså, jag har fortfarande panik. Jag med, det är fan läskigt. Läskigt musik. Jag hittar fan inte ut. Vänta. Oj, jag råkar starta. Nu har ni sprungit iväg. Jag är inte ut! Vart är ni ens? Här är dead end. Goddammit. Jag springer bara runt som en dåres nu. Jag med. Här har jag hittat en chest i alla fall. Oh. Ja, men det var bara massa mumindaler och... bara massa mumindaler? Det är för fan fett värt. Ja, det är fan värt. Jag tror vi alla kommer hitta ut. Vi kommer vara kvar här för alltid, tror jag. Har vi missat någonting? Nu är vi tillbaka i början. Ja, här kommer vi ifrån. Okej. Jag har inte gått hitåt. Nej.
Katten, kom igen, kom igen till lite tips då. Katten. Katten hjälper först. Ingenting. Här, hittade ut. Va, gjorde du? Förlåt, men jag hittade ut. Ah, nice. Bra jobbat, Viktor. Mm. Det måste vara här Emil Kimmel grävde. Här har någon gett upp att gräva. Okej. Så då, antagligen har Emil Kimmel ett grävtag från att klara sig. Alltså Emil Kimmel, han har haft stor tur i hela sitt liv. Äter katten nu så jag inte dör. Okej. Okay. Vi är ute! Vi är ute! Yes! Äntligen är ute, då är det bara att fortsätta framåt. Yeah. Lämna tillbaka Emil Kimmels spade om ni har kvar den. Okay. Varför då? Då? Eller kan jag använda den här på handsaken? Jag tror ändå, om de ber om det. But let's break the map! Mm. Den är borta. Fuck. Här då, om vi går rakt till höger så är det en isgrotta här. Oh, jäkla coolt. Pretty impressive. Ska vi gå in i den kanske? Ah, ja, jag tänker att vi gör det. Det här är lite läskigt. Okej. Åh, isgrottan, den hette det också. Isgrottan. Brr, det skulle behövas en kofta. Här finns en liten chest item, alltså chest. Ja, okej, en ny nice bok. Och checkpoint set. Jag gick, här finns en checkpoint knapp också. Ni är trötta och frusna. En isig vindpust sveper över er och ni känner en rysning längs med er ryggrad. Brr! Någon väntar på er. Oj, vänta lite nu. Imorgon, vänta fan, lite det är ju fan nu. Åh, nej. Utforska grottan för att hitta nästa ledtråd. Åh, ni måste nej ta er längre in. Det är fucking morgon. Så okay. Jag vill också känna att det här är morgon. Ett läckande svagt isblock går nog lätt att hacka sönder. Och titta här inom väggen. Här, bakom dig. Åh, oh, det är Mumin, det är Mumin, han är död. Han är död. Okej, okay, går nog lätt att hacka sönder. Har vi någonting som kan alltså hacka? Jag bara svärd. Jag tror inte vi har rätt item än. Okej, okay, vi fortsätter. Vi lägger det här på minnet. Ja. I långtidsminnet helst. Jag har glömt bort. Här är en questbox. Okej, okay, kolla i den. Åh, oh, en pickaxe. Kan ta sönder trasiga isblock. Men då borde vi gå tillbaka. Vänta, nu. Jag minns. Jag kommer ihåg. Det var bra, Victor, du la på långtidsminnet. Ja, ja, ja. Du använde det. Katten, sluta. Gå ner från lådan. Okej, nu är jag. Jag kommer. Nu gör jag. Gör det. Hacka. Hacka. En knapp. Klicka. Klicka på knappen. Vad händer nu? Jag vet inte. Jag vet inte. Här. Händer någonting ner fram? Det ser visst ut som det finns en lönndörr här. Ah. Men hur gör man för att öppna den? Ja, vi har just öppnat den. Nice! Okay. Och det finns guld! Ja, det går inte att ta. Sorry. Okej, okay, vidare. Morgon. Oh. Men du, det börjar kännas lite varmt här inne. Ja, det här känns inte så morgigt. Mm. Okej. Okay. Här står det. Håll er borta. Håll er borta. Det är exakt okay det vi inte kommer göra. Ska vi gå in? Jag tycker att det är dags för oss att gå in. Jag också. Emil, ja, varsågod och gå först. Oj, jag är här. Jag är på ett läskigt ställe. Läskigt ställe. Jesus. Gå på checkpointen. Ja, checkpointen. Känns som det kan hända skit. Boel står på kistan, jag kan inte öppna den. Boel! Men sorry! Här är träningsvärd, används av barn. Ja, jag har redan ett riktigt svärd. Ska du droppa av lite av dina dagböcker där kanske? Ja, de var väldigt bra, men de är lite för många. Emil och Viktor. Alltså i min inventory. Emil och Viktor! Skynda er! Okej. Gå tillbaka, annars. Alltså okay, grabbar, jag tycker att vi borde göra som det står. Starta bossfight. Nej! Oh, det är boss! Okej, okay, det är boss. Okej, okay, nu är med. Ja. Slog du mig, Joel? Nej, men jag bara gjorde ett träningsslag. Jädra, okej. Har du ätit? Är ni med att äta? Är ni redo? Jag ska bara äta lite. Det här, grabbar, kommer bli our hardest challenge yet. Oh my god! Det är inte right, säkert att vi kommer klara det. Men tillsammans är ingenting omöjligt. Nej. Okej, nu startar vi bossfighten. Gör, kör. Mumifarsan! Arg! Äntligen lite ungdom. Oh my god! Ah! Oh my god. Och där är... Jävlar, det kommer en massa zombies! Döda dem! Ah! Aj. Jag blir ganska dödad här. Easy. Nej. Spring! Okej. Jag slår. Ja. Vad är det bra här? Bra jobbat. Vad är det för quest item här? Vart då? Där. Vad är det? Mumifarsan, nu håller ni er borta från knapparna. Ja, vi måste trycka på... Oh my god, vad är det som händer? Nej, snurra allting för er också. Ja.
Tack. Och det är barn! Döda barnen! På barn! Nej. Döda barnen! Oh, jag hade mitt extra liv som tur var. Jag måste, oh my god. Fuck, jag håller inte mitt extra liv. Fuck, barnet håller på att döda mig. Jag kommer även. Fuck, barn! Oj, barnet. Fuck, döda barn. Okay, jag äter här nu. Ja. Oh my god. Okej, okay, vi måste hitta en till knapp. Okej, okay, vart ska vi? En till knapp. Andra våningen. Okej, okay, okej. Okay. Vart är knappen dock? Andra våningen. Finns det knapp? Här kanske finns knapp. Här, ner här, kom här. Ja. Här. Där är en knapp. Där är en knapp. Om någon trycker där så tittar någon på andra våningen dörren. Mumifarsan, ni rör inte mina knappar. Superzombies. Åh, det öppnades, Sklettanfall. Vart då? Det står det. Okej. Och här är de. Nej! Döda skeletten! Döda dem! Fuck, jag måste äta. Åh, mitt extra liv kickar in. Okej, jag dödar skeletten. Har ni några extra liv kvar? Nej, det har jag inte. Jag måste äta nu. Fuck! Kom igen, dö då! Jag tar det. Bra. Okej, jag går ner och äter lite. Ja, jag går ner och äter. Jag står och håller dem här. Bra. Okej, nu är mitt liv tillbaka. Ah, Mumifarsan har två liv kvar, det ser man högst upp där. Ah, nice! Jäklar, det är inte ens lagt märke till. Tänk att det är så ballt att du gjort det här. Ja, det är så jävla häftigt. Okej. Okay. Fick ni någon bow and arrow eller någonting? Jag fick en arrow. Jag fick faktiskt bow. Nice. Och jag har arrows, Joel. Här, ta min arrow. Ja, jag har också arrow. Jag har en arrow. Men ta min arrow så kan du skjuta på dem. Vart är du? Här, nu får du. Där. Okej. Okay. Tack, jag är uppe här. Nice. All right. Okej, men var försiktig nu. Ramla inte ner. Finns det några knappar eller? Ja, framför oss. Vart då? Eller? Hoppa ner där, Emil. Ja, där. Okej. Var försiktig. Så. Okej, klicka på den. Mumifarsan, nej! Ni har förstört allting! Mumifarsan, här! Gör det! Jajamän! Mumifarsan är besegrat. Men, det betyder inte att adventure-mappen är över. Äventyr. Absolut inte, nu måste vi bara vidare. Det finns tre stycken böcker här. Slut! Ni har besegrat den ruska Mumifarsan. Ni befinner er nu i Mumifarsans läbbiga labb. Framför er har ni en knapp som ser väldigt lockande ut. Klicka på den. Klicka på den. Okej. Oj! What the? Vart är vi nu? Vad hände? Vart är vi nu? En ny värld. Kapitel 2. Okej, let's fucking read. Ni har åkt tillbaka i tiden. Ni finner er i en medeltida by. Men allt är inte som det ska. Byn är i flammor. Ni måste finna en person som kan hjälpa er att klargöra vad som hänt. Ert äventyr är ännu inte över. Okej. Shit. Jag gick på checkpointen. Här. Och vi fortsätter. Här. Vad är det som har hänt här? Nej. Det är som i Star Wars episode 7. Början. Början av Star Wars episode 7. Smed. Okej, let's go to the fucking smed. Close the curtain. Det har varit ett slag här, Emil. Och det har inte gått bra för de goda. Eller, du vet man inte. Det kanske var fruktansvärda människor som bodde i den här byn. Ja, det är fan sant. Det är sant. Bra på med glad musik. Det var bra att de dog. Fy fan, vad skönt. De jävla idioterna är äntligen döda. Gud, så skönt. Smed, kasino. Åh, det finns en värld här uppe. Som flygande värld. Pretty cool. Låt oss ta oss till smeden. Döda den, Victor. Okej. Jag springer vidare till smeden. Här finns en smedskylt. Smedja. Emil, öppna. Öppna. Jajamän, jag är inne. Jag är inne i smedjan. Här finns det lite quest chest. Och jävlar, här finns ganska mycket armor och svärd. Äntligen Sverige. Hjälp oss, står det. En ny bok. Ni borde plocka på er lite armor här, Victor. Okej, jag gör det. Okej, boken. Hjälp oss. Emil, Joel och Victor. Om ni ser detta så är det ett tecken. Ni måste ta er till Kung Jockes slott. Nu! Jag själv är hos doktorn och får en tops uppkörd i näsan för att kolla om jag har en förbannelse vid namn Covid-1200. Så jag kan inte följa med er dit. Men oroa er inte. Vägen till kungen är enkel. Och när ni går ut ur min smedja så är det bara att gå till höger och sen följa stigen. Skynda er. Ni måste hjälpa oss. Nu måste hjälpa vår by från fortsatt förstörelse. Smidesmästaren Dude. Okej. Det känns ju som att de var snälla, de som bodde här. Ja. Kom och kolla på svampkoven. Jag kommer. Mushroom. Jag vill se den. Jag vill se mushroom. Mushroom. En båt, ja, det är som i vår server.
Jag minns! Jävlar, det är mushroom. Men däremot hörni, om ni kollar rakt upp så är det något helt sjukt, mycket sjukare. Ja, vad är det där? En flygande köttbulle. Det är som PewDiePie. En flygande värld. Ja, det ser ut som den upp och ner. Flashback-kontor. Det är Flashbacks kontor. Jesus, inte trom. Nice. Ja. Okej, här är en till checkpoint. Nice. Hänger du? Jag hänger med. Shit. Vad är det egentligen som hände här? Alltså det här är ju... Ja. Okej, fortsätter. Okej, ni kanske borde ta en minuts vila framför elden innan ni fortsätter. All right, oj. Okej. Nu är det natt. Emil! Skogens frede. Ah, se upp! Köp, det kommer monster. Oj, det är monster! Nej! Dö! Okej, Emil, hemsk musik! Dö! Det är Yeti! Det går inte att döda Yeti! Jo. Det är fan Yeti! Det är jättemånga Yetis! Jag slår på Yeti men ingenting händer. Gör inte? Nej, jag dödar dem. Fuck. Jag kanske använde fel svärd. Jag använde ett kattguldsvärd. Jag har fight med smutsvärd. Det är kanske därför det undrar. Jag vet inte. Okej, så nu. Nej, men jag lyckades döda dem också, Victor. Men det kan vara du som mjukade upp dem åt dig. Nice. Okej. Okay. Okay. Vi överlevde. Finland, Joel! Finlands flagga. Nej, jo. Alltså, my god. Hur länge ska det här behöva förfölja mig? Alltså? Ja, för alltid. Mm. Det är därför man aldrig ska säga någonting. Ja, jag vet. Jag ska sluta säga saker. För det kommer alltid förfölja mig. Här är ett stort slott. Och kolla! Kolla, det är det blyga fåret! Det blyga fåret! Jävlar! Det här är nästan lika coolt som vår Minecraft-värld. Ja, alltså de är ju på god väg liksom. Det är kul att de håller på. Alltså, vad fan är det här? Alltså, det är så sjukt. Tronrummet. Mm-hmm. Frågetecken. Sanering pågår. Mm. Tronrummet. Frågetecken. Ska vi gå till frågetecken. Ja, vi kör det först då. Doktorns magasin. Mm. Är det här Dr. Zoos magasin eller? Kanske. Är det Dr. Zoo? Kanske, vi får gå se. Ner här. Oj. Det finns en till sån här mushroom-ko. Men det är annars väldigt mycket det är som ett bibliotek här nere. En låda. Cooked pork shop. Gott. Jag tog en sån. Fortsätter. Oj. Phantom. Strider. Det här känns som Dr. Seuss. Är det Dr. Seuss labb eller? Han har fångat en massa... Oh my god. Hörrni, titta vem som är där. Det är Dr. Seuss. Dr. Seuss. Jag vill bara komma in där och ge dig en riktig snyting. Du tog vår ara ifrån oss. Ge tillbaka honom. Det finns en chest här igen. Sos missöde. Okej, ska jag läsa? Läsa. Ja. Jag kan svära på att jag såg en vit katt med svarta och röda fläckar förut. Om jag bara hade vangat den. Den var så vacker. Sen lyckades jag ta mig hit till medeltiden med den konstiga maskinen. Satan också! Bergpälsen hade varit perfekt som ett nytt örngott till min gudde. Ja, det måste det vara. Här har ju fångat in massa olika djur av olika slag. Och allmänt varelser. Här är en creeper till exempel. Allmänt oskön. Han behandlar inte djur med det. Han är ju fan en jävligt idiot skulle jag säga. Verkligen. Jag skulle vilja stoppa in mitt svärd rakt i hans näsa och sen gröpa ur hans skall och sen hjärna han ut. Mm-hmm. Victor. Bra, Victor. Ja. Ska vi fortsätta upp till tronrummet? Ja, det tycker jag som en jättebra idé. Checkpoint. Titta på här tavlorna. Ja, jag tänkte på tavlorna också. Wow. Kan jag hoppa igenom då? Wow. Ska jag vet du, måste hugga på dem. Hugg på tavlorna. Ja, jag tar bort den. Så. Ja, bra. Nice. Det hemliga rummet. Jag måste bara buga lite. Buga. Hej. Det finns en quest chest här. Jäklar, vi måste bara säga tack till alla ni här. Ja, alltså verkligen. Tack till alla som har gjort det här möjligt. Det är, alltså, helt, det är verkligen grymt att ni har orkat lägga ner all tid. Det är sjukt. Och jag vill bara tacka er så otroligt mycket. Det här är skitballt. Ja, verkligen. Alltså, det är fantastiskt bra jobbat. Vi fortsätter från. Jag hittar en kompass också. Jag kanske bara ska ha den i handen så här. Okej, vi fortsätter längre ner. Okej, det finns en dörr här. Okej, ut igen dörren. Det finns två dörrar. Vilken dörr ska vi välja? Emil, blunda välj bara. Okej, jag blund. Oj. Båda dörrarna gick åt samma. Jag bara gjorde det, förlåt. Jag bara gick. Ja, men det är bra. Då kommer vi framåt.
Hissar. Får, grisar. Tillbaka till slottet, jajamän. Okay, Viktor, du bränner allting i din väg, ser jag. Jag har ju så coolt magiskt svärd, så jag bränner ner allting. Ja, men det är bra. Och där är det röda fåret igen. Mm, det blyga fåret. Blyga fåret. Ja, det är greve Olaf. Han har gömt sen. Ja, det är greve Olaf. Fan, vad kul. Fan, vad coolt. Fan, vad coolt. Här finns en väg också. Men ska du gå in där, eller? Det var ett hus där. Ska vi in i huset först? Okej. Okay. Jag trävlade någonstans. Ja, jag kommer efter. Ja, här finns massa mumindaler. Mm-hmm. Här finns lite alkoholfria beer. Nej, men jag hinner inte ta. Emas alkoholfria beer. Han gillar smaken. Greve Olaf gör det inte. Jag tar det, ifall vi skulle gå till... Ja, jag tar den. Kan man dricka? Vad händer då? Jag ser vad som... Blir man blir inte full, för det är ju en... Alkoholfri ju. Ja. Nice. Nej, ingenting ändå. Nice. Let's snyggt continue. Snyggt med greve Olaf där. Wow. Jag ska hugga ner hans träd dock. Jag är så hungrig, jag måste äta lite mer. Det är långt ifrån över. Vi har ju fortfarande inte kommit till vårt nästa land. Det gamla trädet, hamnen. Ska vi till hamnen, eller? Alltså, det gamla trädet kan ju vara kul att bara se vad det är. Ja, det är träd Viktor här. Viktor, jag kommer. Jag heter Viktor och jag är ett träd. Ja, det är ju från sketchen. Just det. Jag är ett träd. Ja, just det. När jag minns fan inte. Jo, Viktor är ett träd. Jag är ett träd. Och så jag står i olika, vet du, jag står i krukor och jag är bara jobbig. Han identifierar sig själv som ett träd. Ja, hamnen. Nu ska vi till hamnen då. Ja, yeah, let's go. Hej då, greve Olaf. Hej då, träd Viktor. Hej då. Shit, han svarade. Det var sjukt. Ja, det är fan sjukt. Wow. Jag skulle vilja hänga med greve Olaf. En kväll. Tror du verkligen att det hade varit skönt? En kväll med greve Olaf. Ja. Han har många berättelser om kovärlden. Onward. Okej. Okay. Jajamän. Vad är det här för det? Det är lite stenhus här. Men vem är den ondaste? Fiskestuga. Vem tror ni är den ondaste? Det finns en. Det är Viktor Aul! Det är Viktor Aul. Jävlar, hej Viktor Aul! Har du howlat lite roliga saker? Ja, det är en liten min kista kanske. Vart är den då? Där bakom dig! Ja. Det är mina mumindaler! Jag har samlat på dem, ta inte dem från mig! Jag tog dem! Det är fucking seriösa där! Jag tar bakom dem! Nej, det är min fotavel! Jag är ledsen, Viktor Aul. Vi behöver dem bättre än dig. Okej då, men det får seriöst ge tillbaka dem själv, för jag behöver dem faktiskt. Ja, vi får se. Här ute finns en massa workbenches. Ska vi bygga någonting? Det är checkpoint här också. Nice. Ja, vi får se. Vi kanske ska bygga någonting lite senare. Här kan vi trada. Och vi kan köpa en trident. Jag har fastnat. Tre udd. Och taggig rustning. Vill ni handla någonting eller? Ja, jag ska handla. Jag har 37 emeraler. Ja, taggig rustning. Jag kan inte... Jag är broke. Jag har inte råd att köpa någonting. Men kanske om någon vill ha lite av mina pengar så kan de få köpa. Jag har 9 stycken. Så. Jag har 21. Titta på mig, grabbar! Aha! Jävlar, Viktor! Och en trident! Jag vill bara säga här också, det finns en trappa här bakom som leder upp till ett hus. Men Emil. Ta den här tridenten bara lite satt en gång. Det kanske bättre du har den också. Ja. Här, ta den här. Och titta på namnet. Fuck, jag har fullt. Jo, nej, där. Titta på namnet, ta fram och titta på namnet. Se, man ser inte ens vad det är för namn. Nej, det är ganska coolt. Oh. Vem är det? Alltså, vem är den ondaste, tror ni? Och vem har gjort det här? Hur har de gjort det? Vill du ha tillbaka den, Victor? Nej, ta den du. Här bakom finns det en trappa som leder upp till ett hus. Ett stort hus. Okay. Eller helt okej, stort. Alltså, det finns en till båt här också. Här uppe! Va? Det är ju inte, vet du, greve Olaf som är den ondaste. Nej. Guldgnomer har inte sett på tag. Är det han, kanske? Tror du guldgnomen kan ligga bakom allt det här? För vi har sett honom någonstans. Guldgnomen skulle kunna ligga bakom det. Mm. Vad är det här för hus då? Det står... Batmans fiskestuga. Han gillar fiske. Det förstår man när man tittar på filmerna. Han är en riktig fiskefantast. Det finns lite fisk här. Jag tar den. Gott. Gott. Ja, onward. Ska vi till båten här nere? Det känns som att vi kanske kan åka vidare med den. Ja. Mm. Till nästa värld. Till the next world. Går jag rätt nu? Nej, där, nu. Just det, vi fick inte reda på vem som redan är den. Tack så mycket till Mockjock för du har varit medlem också. Thank you. Hörrni, det finns en knapp här. Mm-hmm. Okej. Okay. Skepp ahoy. Är ni redo? Jag är redo. Joel, vill du trycka? Ja, jag kan trycka.
Tre. Traditionsenligt. Två. Ett. Oj. Havet. Här var det blött. Ni kommer ut till havs. Båtresan kommer ta 2 minuter. Ni är fria att utforska som ni vill. Okej, nu måste vi bara hoppa ut. Okej, det finns en väg ner här under däck. Oj, nej! Oj, oj, oj. 2 minuter. Skynda, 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 skynda. Wow! Jag musik. Skynda, skynda, skynda. Är det här liksom typ som... Vi bara luta på nu. Eller? Luta bara. Luta. Är det fångrapportet? Kommer, vet du det, tigrarna komma? Ja, tigrarna kommer. Och kommer äta upp oss. Har ni hittat någonting? Alltså, jag har så mycket skit så att... Det finns en massa mumindalar lite här där. Vi måste bara skynda oss nu. Ta så mycket som möjligt. Ja, jag tar. Här finns det lite längre in. Jag hittar ingenting. Ja, en väg upp. Okej. En låda. Mumindaler. Emeralder. Åh, jag går det. Så, nice. Okej, nu är det mer. Nu har jag typ hittat allting här. Jag tror jag har hittat allting också. Okej, okej. Okej. Åh, jag har en tavla! Här bakom tavlan! Vart då? Upp här. Där. Här är chest. Jag har inte tittat i chesten. Ja. Det är en emeralder. Nice. Nej, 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 nej. Vidare. Vart finns det mer saker? Lämna. Jag går ut utomhus nu. Ja. Men det är så coolt också tycker jag hur de har gjort så här att nu var, det här var lite så här, nu ska ni loota bara 2 minuter. Ja. Mm. Det är så här, olika typer av gameplay. Det här är sagt, det här är typ som det här är det Cyberpunk skulle vakt. Ja. Ifall jag fick lite mer tid. Då hade det varit det här. Och ja, jag sa rätt. Cyberpunk. Vilken jävla smäll. Nu är Jönssonligan själv. Mhm. Okej. En ny värld. Vad är det här? Okej, vad är det här för värld då? Vi båten kraschade. Vi överlevde som tur var. Men vart är vi? Vi är på en öde ö tror jag. Vi är Castaway. Vart är Wilson? Wilson! Har ni gått på checkpointen? Ja. Ja. Okej, ska vi fortsätta ner det här? Det finns en grotta. Ja. Okej, men här finns det också... Vad är det här? Jag hittade en fiske här i. Kom hit. Ja, det... Här bakom. Det är någon slags... Alltså det är blodstänk här också, vad jag kan se. Ja. Där inne finns en fisk som är ett quest item. Man kan se vad som står på den. Du har den i din intro just nu, tror jag. Har jag? Eller för att jag tog den. Det där. Fuck. Jag måste... Jennifers fisk. Jag kan inte se. Jag kan läsa vad som står. Det är utanför... Jag tror att det är Jennifer... Någonting jobba så hade... Denna fått sparken för länge sedan. Kunde denna jobba så hade den fått sparken för länge sedan. Det är Jennifers fisk alltså. Det är Jennifers fisk. Hon hade fått sparken för länge sedan. Här kommer mig. Det är en död person här. Jäklar. Men här också. Kolla här. Rum. Lika rom. Med vuxen saft. Rom. Ja, rum. Rum. Aha. Eller ja, rom. Rom storage för Jack Sparrow. Du vet när han är på en öde ö. Jag minns. Med Elisabeth, ni vet. Eller? Mm. Oj, han har druckit upp allt. Painting. Ja, du lägger undan saker. Nu lägger jag tillbaka saker bara. För jag är full stash. Ska vi gå ner i den där grottan som var där borta? Men vem var det som ligger? Tror du det här är Jennifer? Ja, det kanske, är det, tror du att det är Jennifer som dött? Har Jennifer druckit upp all Jack Sparrows rom? Eller är Jennifer Elizabeth? Elizabeth? Eller är hon Jack Sparrow? Ja. Allting makes sense. Ja, det klickar liksom. Okej, ska vi fortsätta ner här då? Mm, jag checkpointar mig och så går vi ner i grottan. Mm. Victor, är du med? Jag kommer, jag ska bara droppa av lite saker. Så. Mm. Jag kommer. Mm, nu går vi ner här. Gott. Denna sten. Det finns en skylt här, ska jag läsa den? Mm. Denna sten är sprucken. En pickaxe borde göra tricket. Okej. Är det någon som har det? Jag har ingen. Mm. Jag har en pickaxe. Har du? Jag har en pickaxe som heter receptionistens hacka. Kan hugga sönder sprucken sten. Ja, ah, men då är du som... Men när fick jag tag i den? Jag vet inte, men det är jättebra att ha den. Men jag... Ja, men det känns som... När vi dödade receptionisten kanske jag fick den. Jag har ingen aning, jag hugger här. Ja, gör det. Oh, nice. Vad fanns det? När fick jag tag i den? Wow! Nej, jag vet! Personen som var död där på ön måste ju varit receptionisten. Ah, men vad ska vi vara ner här? Ta hackan där. För innan vi hoppar ner där, ta det där quest itemet som ligger där borta. Ja, jag tog det nu. Det var en bok. Okej, vad står det den? Kapten Salts loggbok. Det kanske var Kapten Salt som var där. Nej, det var ju Kapten Salts kontorskomplett. Ja. Kommer du ihåg? Just det. Dag 1. Min besättning åkte utan mig. Hur kan du överge självaste kapten Salt? Det verkar dessutom som att det bara finns en sorts fisk här. Jag tänker kalla den för Jennifer-fisk. Dag 5.
Nu måste det väl komma tillbaka snart. Ja, det kan inte bara lämna mig här. Jag skulle verkligen fortsatt med mitt framgångsrika lägenhetskomplex som dessutom hade en receptionist. Jajamän, mycket bra, mycket bra. Oj, nej, jag klickar fel. Dag 69. Har byggt en liten stuga. Inte lika magnifikt som mitt lägenhetskomplex, men det funkar. Skelettet på stranden bakom palmen kanske vill vara min receptionist. Dag 567. Vart är länge? Jennifer Fiskar har börjat prata. Har döpt en av dem till Bennifer och en till Glennifer och den sista till Legendifer. Den sista är min favorit. Det är så bra på att lyssna. Vill aldrig förlora dem. Dag 1053. Jag saknar verkligen Legendifer. Jag ångrar att jag åt upp henne. Konstigt nog har jag sett något gigantiskt simma runt i havet. Kan det kanske vara Legendifers mamma? Nästa sida är bortdriven. Ni borde kanske leta efter den för att ta reda på vad denna varelsen är för något. Okej. Sjukt, du åt upp Legendifer. Det är fan värre än att få sparken än att bli uppäten. Det måste även Jennifer hålla med om. Hon får ju hellre sparken än att bli uppäten. Ja, alltså hon gör vad som helst för att inte bli uppäten. För att inte bli uppäten. Det är som en normal person hade gjort. Ska vi fortsätta in här eller? Jag tycker ja, det. Alltså här då, om man ramlar ner här så kommer vi inte upp. Jag har ju såhär boots of fall damage. Med. Ja, det är jag med. Jag gjorde det. Hutt. Wow. Hopp. Titta, stå här. Exit här nere. Titta på det här, men. Titta på det här. Vad är det studsar? Jag hoppas studsmätta. Är det sant? Titta på det här, men. Här uppe är jag. Vart då? 360. Ja. Jävla Viktor. Ja, jag är så ballt faktiskt. Okej. Exit. Där. Va? Va? Nej. Okej. Vänta här då. Kolla här nere. Kom ner. Kom. Stå på skylten här. Det verkar sitta fast något under bumlingen. Okej, den knappar också. Okej. Ska jag klicka? Ja. Det lät som att ljudet kom högre upp i grottan. Du borde läsa snabbt och kolla vad som hände. Okej, ska vi åka upp då? Jag går upp igen. Det är någonting som hänt här uppe säkert. Det är något... Eller? Det är något grönt. Vänta, exit. Den har öppnats upp här. Ah! Vilken är med? Vi tittar. Okej. Vi är uppe. Men vadå, ska vi... Denna sten är sprucken. Okej, det har vi gjort ju. Ska vi gå ut kanske? Ska vi gå ner här? Till det här? Ja, nu har det öppnats upp någonting här. Jävlar. Okej. Spännande. Det känns som vi kommer att sätta på det här stora saken snart. Ja. Okej, det är knappar. Okej. Ska jag klicka? Ja. Oj, jävlar! Tempel, hur fan hamnade jag här? Checkpoint. Ta en varsin båge och en varsin stack med 64 pilar. Okej. Båge eller harpun? Jag tänkte köra harpunen. Okej, då kör jag båge. Måste man ha pilarna i sin andra hand för att skjuta? Jag vet inte vad jag har. Okej, jag är redo. Nej, du behöver inte. Kan man ta harpun istället, ja? Det tror jag nog. Jag tog båge. Okej, ska jag skjuta på den där, eller? Det är en liten pricktavla där. Ja, kör. Nice, okej, bra. Onward. Okej, hoppa ner här. Ja. Okej, vad är det här för någonting? Okej. Vad är det som händer här? Vi fortsätter längre in då. Ja. Det kommer komma någonting snart ju. Ska jag klicka på knappen? Ja. Men varför försiktig. Oj. Röd aktiverad. Oj, ja, det är en där. Bra. Snyggt. Okej, en dörr öppnades här bakom oss. Oh my god. Vad är det här? Shit. Oj, det är någon där uppe. Vem är det? Någon som hänger där uppe. De skjuter laser på. Vem är det? Eld. Jag vet inte. Okej. Vi måste rädda dem. Alltså, herregud, vilken grotta. Här finns... Okej, för det. Ska vi in här? Skrik det. Oj, är det någon som skriker? Någon som skrattar oskuld. Frågan är om vi bara ska framåt. Vet inte. Okej, det är någonting. Vi går framåt eller hit? Ska vi gå in här? Ja. Okej. Okay. Oh, oh, nej, Joel! Jag tror du kan åka upp här på sidan, Joel. Det okay, fanns en hiss här. This nej. Will be our biggest challenge yet. Kom igen, Emil. Nej! Du måste sprinthoppa. Ja. Fuck. Nej! Okej. Okay. Okej, jag var för snabbt. Okej, chatten, nu får ni se hur proffs vi är.
Kom igen, Emil. Kom igen. Nej. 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 Fan också. Det här var svårt. Nej, men va? 360. Typ sant. Kom jag över. Det känns som att våra tittare kommer. Kom över. Nej. Nej, marken, jag kan inte riktigt se. Okay. Marken fäller upp sig själv. Så. Kom igen, Emil. Till stoppet nu. Ja! Jag ser inte. Spring, Joel. Ja, man kommer bara nice. Nice, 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 nice. All right. Är vi klara? En låda. Guld. Nice. Och det är kattguld. Det har du förtjänat, Joel. Det finns någon här. Mose. Det är Moses. Han delar på vattnet. Han delar på vattnet. Åh, jävlar. Det är Moses. Moses, my man. Jag visste att Moses också skulle vara med på den här adventure-mappen. Ja. Okej, ska vi fortsätta? Ja, ja. Åh, herregud. Vilken jävla grotta. Oh my god. Åh, nu har vi transporterat. Vi har upp, ja. Den är ju Moses. Det här är faktiskt riktigt sjukt. Det här är imponerande. På riktigt. Okej. Okej, okej, den är ju Moses. Det är ändå skönt att alltid kunna se Moses, tycker jag. Ja, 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 man vet vad man har Moses. Mm-hmm. Men ser ni där uppe? Den måste ni hoppa sen. Okej, vänta. Nu ska jag se här uppe. Vad som parkour! Okej, hur ska jag göra här då? Nu är jag här, till det här. Nu är jag här. Hur ska vi göra nu? Jag vet inte. Finns det någonting vi kan, vet du... Jag dog. Eller jag dog inte. Du ramlade ner. Jag ramlade ner. Den där vägen. Ska vi kanske ska gå tillbaka och sen hoppa ner till den där platån som är här. Men jag kan ha gått där och så ramlade ner något. Men samtidigt, jag tror att vi kanske ska hoppa ner här. Okej. Okay. Ja, smart. Så. Ja. Okej, okay, Emil, gå över till min bild så kan jag se på när du hoppar här. Okej. Okay. Så, spännande musik. Victor Cam. Okej. Okay. Det du ska se. Emil och Joel som ska klara den här extrema hinderbanan. Okej, okay. Emil, är du med? Jag är med. Börja du. Okej. Okay. Kom igen, Emil. Hopp. Ja, hopp. Hopp. Vänta, Emil. Kameran hänger inte med. Okej. Okay. Hopp. Ja. Hopp. Ja, Emil. Okej, okay, Joel, sur. Nej! Hur... Hur gör jag så att jag springer? Kontroll. Ja. Trycker på kontroll, men... Ja. Är du hungrig så kan du inte... Ah, okej. Okay. Ska vi fortsätta eller ska... Vi har kommit till den här kästen här borta. Vad finns det i? Mumindaler. Bara mumindaler? Ja. Mycket. Tre stycken. Ja, alltså många stacks. Jag tar dem. Jag är rik! Okej, men ska vi hoppa ner igen då? Jag antar att vi ska hoppa ner, för jag tror bara det var här vi skulle. Det fanns en annan väg ju förut. Ja. Så vi hoppar ner igen då. Hoppa ner. Wee. Det var bara en liten bonusbana. Nice. Ja, vi skulle inte upp där. Nej. Det fanns bara en massa cash. Okej, men då så. Tack så mycket, Moses. Tack så mycket, Moses. Det var väldigt givmilt av dig. Jag tycker ändå att du borde fått mer cred. Han fick ganska mycket cred, Emil. Lycka till! Sorry! Okej, Victor, vi ligger på ditt gameplay nu. Okej. Vi är tillbaka i den stora salen. Vi går fram här då. Okej. Jag antar att vi ska skjuta här, eller? Ja, skjut. Eller jag kan skjuta. Okej. Eller kan jag skjuta? Det är ju någonting i vägen. Glasvägen. Jag kan inte skjuta här, eller? Okej, det är en liten... Det är ett pussel alltså. Ja, det är något pussel vi ska lösa här. Finns det något på väggarna här som skjuta? Eller kan man skjuta här? Jag skjuter honom en gång. Ta den här. Nej, hjälpte inte. Vid Moses, det finns en knapp vid Moses, okej. Okay. Va? Varför sa han inte det? Nej, fuck. Sämst. Oh my gosh, måste vi ta oss tillbaka. Nej, åh. Victor, fixar du det? Eller Emil? Och, kanske. Nej, sorry. Jag är klar. Oh, nice. Okay. Jag trycker på knappen här. Mm. Så. Ja, okej, okay, vad bra, nice. Nice, okej. Okay. Okej, okay, nu. Nej, Victor. Förlåt, men jag försökte hoppa över den här gången. Victor. Okej, nu sköts en till stråle på honom från det här hållet. Ser ni? Ja, just det. Vi måste hålla det att vi måste in här nu. Dörr här öppnades. Ja, det är ett till pussel. Här finns det, bakom oss finns en skjutaren. Nice, då öppnades det. Fem. Fyra. Vad händer nu? 3, 2. Detta pussel kräver 3 personer. Okej. Okej.
Jag står här. Finns det någon mer ställe man kan stå på? Vänta. Jag tror vi ska skjuta på alla pilbågar samtidigt. Alltså alla... Okay, jag skjuter på den här sidan. Okej, vänta. Jag ska bara ta fram... Okej, jag är redo. Jag är redo. Joel? Ja, jag vet bara inte vad jag ska skjuta på. Leoj, det här kommer inte bli best of both worlds, Skrino. Okej, jag skjuter. Åh, jag älskar bondlurka. Vem ska det? Det är någon som... Lime. Emil. Ah, vänta, okej. Jag vet vad ni ska säga. Ni ska skjuta. Och så hoppar den. Och så hoppar den. Okej, ifall ni skjuter så hoppar jag då. Okej. Han skjuter på blå, vilken är det? Det är den där borta, den är för långt bort. Och grön? Grön långt är också långt bort. Joel, skjuter du på... Skjut på röd en gång. Ja. Händer det något? Nej, jag tror jag missar. Okej, den här jävla... Jag skulle ha tagit en pilbåge istället. Jag väljer pilbågen, jag har faktiskt en pilbåge på mig. Ja. Okej, nu. Okej, ta den, lila. Händer det något? Ja, det kommer rött nu. Men jag tror vi måste ta lila så kommer lite närmare. Okej. Jag tror det i alla fall. Bam. Nej, det är okej, röd. Okej, det är röd. Okej, kör röd så springer jag hoppare. Ja! Och nu, nej, okej. Nu lila, eller? Ja, det var för snabb. Jag måste ha röd, lila... jag tror att det är röd, blå, lila... Röd, blå, lila, grön, tror jag. Okej. Okej, röd, blå, lila, grön. Då kör jag röd nu. 3, 2, 1, röd! Ja! Blå! Ja! Lila! Ja! Nej! Okej, nästan. Okej, är du med? Ja. Kör! Röd! Blå! Nej, de har skjutit den röda försvinner snabbt. Blå! Lila! Fuck, jag hoppar för kort! Och... Lila! Blå. Nej! Fan! Nej! Blå! Röd! Nu hoppar jag för tidigt. Okej, 3, 2, 1, röd! Blå! Lila! Grön! Kom igen! Yes! Yes! Yeah! Fucking man! Oh my god! Fan alltså! Det där, jag har sett i den här vinstmarginalen. Okej, jag tog 44 mumindaler. Ska fortsätta upp? Det finns en knapp här då. Gör det? Ja, men den bara tar... den tar fram den där. Okej, bra. Whew! Vad är det här för någonting då? Captain Jack Sparrow överger däck. Okej. Okay. Vid däck. Det var roligt ansikte. Oj. Ramla inte. Okej, vad är det här för någonting då? En knapp här. Jag hoppar ner här. Ja. Yeah. Hopp. Okej. Okay. Nej, vi är fängelsehåla. Nej, men... Fuck. Det finns en knapp här också. Okej, klicka. Oj, vad nice. Nej, det är någon boss borta. Okej, vi måste beredda nu. Ja, jag ska bara... Vänta, det här är ju för fan våra namn baklänges. Det är Rotkiv. Det är spegelversionen av oss. Det är Rotkiv, Leoj och Lime. Ja. Oh my god. Vi måste döda dem. Det är lika bra att göra. Alla beredda. Vänta. Livet har mer än så. Är det dödens verk? Vi ska mala ner. Ja. Vi ska mala ner deras ben till damm. Nej! Okej, är ni redo? Jag är redo. Ja. Kom då. Döda dem! Jag försöker! Episnyck! Dö! Dö! Nej, men jag dödar dig nu. Nej! Yes, jag lyckas döda en person också. Den jävla isbjörnen. Döda precis, döda djuren. Vi har inget val. Döda inte djuren. We have to... Du klarar det. Jag landade på kanten här. Jag är längst ner, tror jag. Ta det skill. Kan man få någonting? Jag fick en armor. Den är svag. Nej, den är lite bättre än jag har. Okej, okay, nice. Okej, det finns ett hål här som jag tror att vi ska hoppa ner i. Okej. Vi har dödat oss själva typ. Mm. Ja. Pretty cool. Okej. Okay. Hopp. Okej, vart är vi nu då? Snart borde du ju ta tillbaka. Ja. Ja, det finns lite guldäpplen här. Mm-hmm. Oh, nice, det är bra. Det är som liv. Mästersvaghet. Vad är det här för? Mästersvaghet. Jag vet vad mästerdricka är. Ögon och munnen, svagheten är pilar från en vän. Munnen, ögonen. Okej, alltså pilar från en vän. Vi ska skjuta den. Bossdörren kan bli aktiverad. Okej. Han är svag i munnen och ögonen. Ja. Från en vän. Jag vet inte vad det innebär just det sista. Jag tror att det kanske bara var att lapparna var från en vän. Okej, just det, bra. Okej, Victor, vill du skjuta? Okej.
Bostaden öppen. Okej, ni är redo? Ja, jag är redo. Har ni alla guld, gyllene äpplen och sånt? Jag har gyllene äpplen. Ja. Golden apple. Ska man lägga den i handen eller? Nej, det är bara så redo att äta den. Okej. Okej. Här nere hoppar man då. I fan dit. Hött! Okej. Starta bossfighten. Är ni redo? Hur kommer man in dit? Hoppa ner. Hoppa ner bara. Hoppa ner. Bam. Duff. Okej. Starta bossfighten. Ja. Hemskt oljud. Vem är det? Havets härskare. Nej! Skörgen. Oj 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 jävlar. Skörgen. Skörgen. Nej. Det är som vattenzombies här också. Okej. Yeah. Yeah. Ah. Jag ska träffa mitten där. Kom igen. Ja. Ja. Oh my god. Fuck. Alltså jag vet inte fan om jag kommer överleva. Oh my god. Glöm inte, era gyllene äpplen är väldigt bra. Det är mycket liv. Okej. Jag äter gyllene äpple. Jag kan inte få in mer gyllene äpple i min mun. Nej, håll på där. Nej. Oh. Kom igen. Okej. Om man dör så kommer man tillbaka. Nice, okej. Nu skjuter vi nästa skott. Ögonen. Där är det, ögonen. Okay. Och jag har ju min trident, den kommer tillbaka också. Kom igen. Åh, kom igen. Ja, ja snyggt, snyggt, snyggt. Snyggt. Och det andra. Var beredd nu kommer monster. Ja. Jag kastar på Jörgen. Satteligt. Du menar Skörgen. Skörgen. Åh. Oh. Och jävla god. Åh, jag måste ha liv. Okej, bra. Nej. Ja, jag fick en nytt. Ja, jag dog. Jag dog. Ja, men det kom inte ihåg. Nice. Mm. Jag dog! Jag vill bara med. Jag kollar på kastar. Jag försöker träffa honom. Nej, jag dör igen! Jag är tur att man har oändligt mycket liv. Okej, okay, nu. Hans andra öga. Nej. Där kanske. Nej. Så här. Ja! Oof. Nice. Nej! Oh my god, vart är vi? Jag vet inte. Är vi hans mun? Vi är i Sjögren. Vi är i Sjögrens mun. Han åt oss. Skörgen. Skörgen. Hörrni, man kan komma ner i svalget här. Okej. Okej, okej. Bakom det dingeliding. Bakom det lite dingelding. Okej, hoppa ner. Fy fan vad det luktar in i Sjögrens mage. Okej. Fan vad häftigt det här är. Ja, det är skitballt verkligen. Nej. Oh my god, det sprängs här också. Är det någon fiende här, eller vad är det som händer? Här, jag fick en köttkniv. Kanske skär igenom kött. Kanske användbar för att hugga sig igenom tunna väggar i magsäcken. Ja, ja. Victor, här är en glasvägg. Okej. Okay. Do it. Det går det? Ja, det går. Nice, okej. Okay. Akta er för magsidan. Okej, okay, här måste jag alltså hoppa. Okej. Det är väldigt... Nej! Nej, Joel! Nej! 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 Nej, nej, nej! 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 Aj, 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 aj! Nej! Nej! Aj, aj, aj! Tillbaka! Nej! Nej! Åh! Aj, jag respawnade där borta! Ja, kom tillbaka! Ja. Kom tillbaka! Men vad i helvete! Okej. Nej! Oh my god! Snyggt. Hopp. Ja. Snyggt. Ja. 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 Ja, jag är över. Ja, men kom igen. Snyggt. Nej. Ja. Snyggt. Nice. Okej, här är en massa gott. Det här, Jörgen har verkligen varit en slupsk. Hur? Okej. Okay, vad blir det där? Okej. Okay. Akta här. Oj. Aj, aj. Akta magsyran, Victor. Nej. Just det, magsyran. Hur blir det här alltså? Upp här. Det här kan hugga igenom. Ja. Åh nej! Skörgens bajs! Vi blockerar vägen! Undrar om man kan gena genom Skörgens
Blindtarm. Okej. Okay. Okej, okay, vi måste igenom här alltså. Mm-hmm. Det är en quest item. Det är, ja, det är bättre att ni tar mot hjärtat. Mot hjärtat. Mm-hmm. Och här är kirurgsax. Nice. Kirurgen kommer nog inte sakna den. Användbar till att klippa sönder tarmväggar och blodkärl. Nice. Okay. Ska jag läsa boken? Ah, ja, ja, ja. Ni har lyckats ta er igenom Sjörgens tarmar till hans blindtarm. Men för att ta er ut måste ni hugga sönder tarmväggarna. Hittar ni den svaga punkten? Okej. Okay. Var kan den svaga punkten vara? Så skörja sönder den och så. Kanske checkpointen där. Och så får jag ta fram min kirurgkniv. Mm, där. Kirurgsax. Var tänker du att den är? Med checkpointen. Där kanske. Jajamän. Det går. Nja! Nice. Kom igen. Okej, vi igenom. Oj, jävlar. Shit. Ser ni? Jävlar. Det är Jörgens, vet du det? Skelett. Skelett. Oh, fan vad häftigt. Du ska hugga sönder hans hjärta. Mot hans hjärta. Jag fattar inte att ni har gjort det här. Nej, det är faktiskt helt sinnessjukt. Varför? Kan vi hitta något sätt att komma in i hjärtat så vi kan hugga ihjäl honom? Ja, okej. Jag vill se hans blod flyta. Kan vi komma upp här? Nej. Hade inte du köttkniven kvar? Jag har den kvar. Vi måste hitta någonstans att hugga bara. Okej, ser ni något ställe som ni tänker är misstänksamt? Man kommer inte riktigt runt. Nej. Kan du hugga där kanske, Victor? Det där är ett sånt block du kunde hugga på förut. Här. Ja, bra, snyggt. Det jag kan hugga där. Ja, nice. Ja. Okej. Då kanske du kan hugga här också. Det är knapp här. Jag klickar på den. Gör det. Vad gör det? Vi dödar honom! Oh my god! Är allt ett bara börjar röra på sig nu? Jörgen är besegrad! Yes! Jörgen är besegrad! Ja! Yay! Fuck you, Jörgen! Fuck you! Men vart är vi nu? Till det här, vi har hans kropp. Där är han. Ah. Nice! Snyggt! Här är checkpoint också. Ja. Bra jobbat allesammans. Okej, okay, här är hans... Alltså här är hans face. Ja, här är hans. Man kan inte ramla ner i munnen. Nej. Nej. Fuck you, Jörgen! Du är besegrad, du är sämst! Ah, sjukt. Här finns lite chest. Ta det ni behöver. Åh, Mumindaler. Just det, jag har nästan glömt bort att det är Mumindaler. Ja, här borta finns det någonting. Okej, okay, kom. Där borta. Klicka för att bygga. Ska du klicka? Okej. Okay. Victor. Okej. Okay. Åh, det byggs någonting här. Mm. Wow, en flotte. Mm. Okej, okay, ska du... Nej. Var tog du vägen? Han drunkna. Jag drunkna. Kom tillbaka. Jag är redo att klicka. Okej, okay, 3, 2, 1. Klick. Var snäll och rör inget under cutscenen. Okej. Okej. Vacker, vacker musik. Är det där vi där nere? Vi har ingen vacker musik. Vad händer? Jag ser ingenting. Okej, nu. Okej, nu är vi på något nytt... Åh, det slott! Alltså, vi vet ju inte, det är ett av. Men det måste ju vara. Nordens oskgud kommer här ett sändebud. Det kommer få håren att resa sig, att resa på din hud när det alstrar sitt mäktiga oljud. Till Joel står det här. Okej, vad står det? I guess att jag ska öppna det i och med att det är till mig. Mjöln! Åh! Är det, heter det? Det det är Thor! Här Joel, det är så här. Okej, Joel har alltså fått jävlar yxa, eller hammare, Mjölner. Det är Mjölner i den här. Vad ser du, Joel? Jag håller den, alltså det ser ut som en det är Mjölner till plotpricka ju. Ja, det ser precis ut som Mjölner. Okej, bra. Du är redo. Grattis, Joel. Tackar. Någonting säger mig att det gör. Nu rör vi oss upp för trappan. Det är ett stort A här. Det känns ju ganska ondskefullt. Oj, det är en... Det är rätt sjukt här, grabbar. Vadå? Sjukt. Oj, det är en monster. Det är en monster. Okej, shit. Joel, Mjölner. Mjölner, Joel. Oh my god. Oh jävlar. Joel, Mjölner. Oh my god. Shit! Vad hade vi gjort utan dig, Joel? Jajamän!
Oh shit! Oj, nej, Joel dog! Nej då, nej, jag är här. Han är tillbaka. Du, jag råkade döda dig. Okej. Snyggt, Joel! Jajamän, Mjölner, nice. Nu kör vi igen. Okay. Jag är Thanos och Thor på samma gång! Vi måste ta oss till den portalen där borta. Ja. Okej. Okay. Yeah, yeah, yeah! Jag springer, make a run for it. Jag med. Jag med. Skynda! Okej, okay, han är in. Jag är inne. Tror jag. Oh my god, ska det vara så här? Ja. Och vi är i slottet. Okej. Okay. Okej, okay, vi är i slottet. Vi är i ett slott. Här finns en till bok. Är ni tappra? Det kryper i era ryggrader när ni ser er omkring i den svarta borgen som ni befinner er i. Det är ingen idé att ni försöker vända om. Ni måste fortsätta framåt och ta er genom hinderbanan för att komma vidare. I slutet finns det någon som väntar på er ankomst. Lycka till. Oj, det hänger folk här. En large lasagne. En pickaxe. Quest, en fånges hacka. Okej, okay, nice. Okej. Okay. Okej, okay, jag har den. Mm. Den kommer säkert behövas användas snart. Mm. Eller vad vet jag? Okej, okay, fortsätt där. Ni kommer aldrig ta ör förbi min trasiga sten. Okej. Okay. Jag tog mig förbi den. Jag hade sönder den. Okej. Okay. Vart ska vi nu då? De kan jag inte ha sönder. Är det hitåt? Men ner då? Marken. Ja, ah, såklart. Snyggt. Oj! Wow! Jag kommer. Ah! Epic. När äventyret slutar kommer det ju le. Men först måste ni hitta koden som är summan av 3. Hjältarna letar efter vart de ska bo. Kan deras födelsår vara nyckeln, månntro? Okej. 1994 och 1992. Ja. Okej. Här, ja, det är en kod. Okej. Okay. Är det 1992 eller 1994, vad tror ni? Summan, det ska vara summa ju. Och det är, alltså det finns två. Först måste jag hitta koden som är summan av de 3. Okej. Och sen 1992, 2 gånger 2 plus 1994. Viktor. Men ska vi lägga ihop alltihop eller är det bara de sista siffrorna? Summan av 3. Jag tänker att det är alla. 1992 gånger... Nej, plus 1992. Ja, det orkar plus... inte jag räkna ut i huvudet. Okej, vänta, jag har en kalkylator här. 2 sekunder. Eller är det bara 92... Alltså, är det bara 8 kanske? 8 skulle jag gissa på. Antingen 8 eller så är det 5978. Är det det? 5978. Är det 1992 plus 1992 plus 1994? Ja. Okej, ska jag testa då? Ja, kör det. 5000. 5000. 9. 7. 7. 8. Oh, det gick! Ja, det gick! Vi löser pusslet! Nice! Okej, hoppar ni? Ja. Det är big Se brain. Upp! Vart ni går. Okej. Okej, gå inte på... Fuck. Ah, jag dör! Men se upp var du går, Emil! Men det är för fan omöjligt ju. Ska man bara kuta här, eller? Jag vet inte. Jag tror att vi måste akta oss för de här knapparna. Så gå inte på knappen. Okej. Akta där. Men, där oh my god. Det står någon... Jaha, det var någon i vägen för mig. Så. Nej. Oh, jag klarar mig. Jag är över. Jag gör det här superförsiktigt nu så jag inte går på någon knapp. Viktor, om du inte skyndar snart så kommer jag skjuta pilbåge på dig. Nej. Jäklar, nu kan man samla pilar ju. Ah! Klart. Okej, nice. Okej, fortsätter. Okej. Okay. Oj, det är till en sån här hoppställe. Det är vi är riktigt dålig på. Ja. Man måste... Jaha, nej. Nej, Emil! Jag kommer inte upp på den. Men hoppa härifrån, till det här. Här gör jag. Eller kan Men jag kan inte komma upp där. Okej, jag måste hoppa hit. Ah! Jag måste hoppa tillbaka, kanske. Nej. Fan. Okej, ni kan klara det. Jag är över. Hoppade du direkt, Victor? Här. Jag hoppade där, alltså där. Titta där till dig just nu. Jag hoppar ner där som du hoppade. Och sen hoppar upp hit. Okej. Okej, jag är igenom. Okej. Snyggt, Emil! Ja! Okej, hur gjorde du? Du hoppar bara rakt fram här. Mm. Nej.
Oh, nice. Och sen till den snett över framåt. Ja, det dör ju hela tiden här nu bara. Behöver jag springhoppa här eller? Ja, skift eller kontroll och hopp. Mm. Tror jag, men inte säkert. Nej! Kom igen, Joel! Jag kommer. Kom igen. Nej! Ja, alltså. Jag vill bara kuta över här. Nej! Kom igen. Nästan. Just nu. Nej, så god. Adventure Map. Jag gör det här så jävla slarvigt nu. Nej. Nej, jag försöker. Ja. Så. Mm. Nej! Nej. Okej. Ja, du... Ah, jag tror att det kanske är någon som... men nice! Okej, det kan vara någon gud som vakar över oss. Här vilar familjen Håkansson. Nej! Det är så lyckliga, det ser ut. Det är inte sant. Men vadå, har de dött nu? Ja, uppenbarligen. Nej! Vad hände? Jag ramlar ner. Alltså, herregud, kolla vad de har gjort. Det är helt otroligt. Okej. Victor, är du här nere? Nej. Vart är du då? Jag råkade ge mitt svärd till Håkan Håkansson, så nu har jag inget svärd. Nej. Men du kan få ett iron sword av mig, Victor, om du vill. Oj, jag är nere i lavan. Jag är nere i lavan. Nej, kom igen, Joel. Okej, vi hoppar. Ja. Hoppställen är absolut de svårställen. Det känner jag är dålig på hoppe. Ja, alltså det är mycket svårare att plattforma i Minecraft än något annat plattformspel jag kör. Man måste vänja sig med den här sprintknappen ju. Mm. Ja. Lämna inte varandra. Vänta på dina vänner. Ja, okej. Okay. Okay. Jag är här. Jag är också här. Okay, lämna inte varandra. Mm. Okej. Okay. Fortsätter. Fortsätter vi. Så här är så sjukt att hoppa. Okej, för er som undrar vad som händer just nu så är vi i Ice Want to be Cool live. Oj. Vad händer nu? Glöm inte vänta på dina vänner. Okej. Okay. Ja, jag har inte kommit upp där. Då. Vart är vi någonstans, Emil? Jag vet inte. Joel! Ja, men jag försöker! Nu! Okay. Wow! Okej. Okay. Vart är vi på väg egentligen? Vi bara går rakt fram nu. Ja, vi följer själselderna. Mm-hmm. Emil och Victor. Här. Ja. Nej. Vad är det? RIP. Nej! AKA alkoholfri öl. Ska jag hoppa ner här? Nej! Vad står det här borta? RIP Victor ber. AKA Victor öl. Tre personer krävs för dörren. RIP. Joel Alsson, a.k.a. Apotek Arne. Okej. Okay. Vad står det här? Tre personer krävs för dörren. Jag tror vi måste hoppa ner här. Okej, okay, ska vi hoppa samtidigt? Okej. Okay. Eller ska jag hoppa ner så ser vi... Om någon hoppar ner så ser jag vad som händer med er. Okej, okay. Okay, jag hoppar ner första. Okej. Okay. Är du med? Ja. 3, 2, 1. Nej! Okej. Okay. Men ni går inte. Alla står här samtidigt. Alla måste stå på dem kanske samtidigt. Jag går ner också. Så. Och du också med. Det händer inget. Nej. Om vi går hit då. Det är en dörr här. Okej, ska vi stå här då? Vi kanske redan aktiverat den. Ja, exakt, det kanske är här vi ska stå. Vi kan stå här. Nu, oh, jag händer någonting. Okej. Alltså, hur gör man det här i Minecraft? Hur gör man sånt här? Det händer något sjukt ju. Oj. Nej, vänta, vad händer nu? Det verkar som någonting händer borta. Här, vi går in här. Oj, eller? In här. Jag har ju öppnat. Emil, in fort. Ja, jag är inne. Jag är alla inne. Vad händer? Nej! Victor! Vad? Joel! Det är Demon Ara! Nej! Min ofantliga kraft! Oh my god, kolla! Herregud alltså! Oh my god, det är Ara! Skjut honom! Men hur? Super! Okej, Ara har liv. Oj, det finns små... gubbar här. Döda dem! Okej, hur ska vi döda Ara då? Finns det någon... Okej, jag vet inte. Kan vi gå runt på något sätt? Nej. Frågesport! Okej! Okay. Frågesport! Såklart! All right. Innan jag dödar er tänkte jag att vi kanske kunde leka en lek. Okej. Svara rätt på mina frågor så tänker jag ge er en chans. Annars får ni möta konsekvenserna. Men... det är egentligen ingen idé att ni försöker, för mina frågor är alldeles för svåra. Okej. Det måste ju vara grejer om oss nu. Vilket datum skapades kanalen Ice Hunt på Cool 2? Svara era svar i denna bok. Okej. Jag kan fan inte sånt där i huvudet. Fråga 1. Vadå, jag har ingen.
Okej, ska vi fråga så vi svarar tillsammans? Ja. Ah, vi har alternativ här. Jaha! 24 april! 24 april, det är 24 april. 16, okej, 24 april 2012. Jag svarar den. Rätt svar! Fråga två! Fråga två. Oh, ja, nästa fråga kommer inte vara lika lätt. Okej. Vart växte Notch upp? Va? Här har ni nästa bok. Okej. Jag har inte fått någon. Har ni någon? Jag har den. Okej. Trollhättan, Skanstad, Edsbyn. Är det Trollhättan eller? Trollhättan eller Trollhättan Edsbyn. Känns ju som Skanstad. Skanstad var ingen stad. Det är ingen riktig plats. Det är någonting vi har hittat på själva. Okej. Edsbyn eller Trollhättan? Vad tror jag? Tror Trollhättan. Jag tror Trollhättan. Joel, vad tror du? Ja, men om alla tror Trollhättan tror jag också Trollhättan. Jag tror Edsbyn. Edsbyn. Okej, okay, du väljer Joel. Men gud. Edsbyn. Ja, men Edsbyn. Edsbyn. Ja, vi kör. Okej. Okay. Ja! Yes! Yes! Nick! Jag hade rätt. Okej. Yes, han håller på att dö. Titta vad cool han är. Titta, vad säger. Okej, nästa fråga är fråga den tre. Svåraste jag har, så lycka till. Okej. Vem är superskurken i Avengers Infinity War? Sista boken, vem har den? Den lär väl jag ha. Nej, jag har den. Har du den? Okej, är ni redo? Ja. Ja. Jag borde vara Thanos, eller? Ja, alltså om det alternativet finns. Baron Baltasar, Bolibumpa-draken eller Thanos? Alltså, Bolibumpa-draken är väl... Han är ju ond som fan. Han hade velat utplåna halva mänskligheten. Okej, vi klickar Thanos. Är ni redo? Ja, gör det. Ja! Oh, den står hittills. Det var en trickfråga. Det var en trickfråga. För att Kotte känner ju till Thanos. Okej, slutlekt. Här kommer den riktiga sista frågan. Okej. Det var bara en trick. Har ni någon? Vilken är Tanzanias huvudstad? Oh my god, va? Va? Kairo, Dodoma, Nairobi. Alltså det här är ju svåra Dodoma. Frågor. Ja, Dodoma tror jag också. Tror jag. Vad händer om vi misslyckas? Ta Dodoma. Okej, jag ska gå till. Jag vet inte. Jag tror Dodoma. Jag tror också Dodoma, för det är den jag inte känner igen så mycket. Faktiskt. Mm. Okej, så här. Trycka. Rätt! Ja! Yes, det fick nej, du det räcker det. Okej. Okay. Nej. Men han är inte nöjd. Han är inte ingen nöjd. Ingen mer frågesport. Nu är jag seriös. Kom och ta mig om du kan. Mohaha. Oh, ja, det kommer monster. Och jälar. Vart är de? Där. Nej! Åh! Oh. Där då! Nej, jag håller på där! Snyggt. Okej. Okay. Kan vi ta oss i hans arm på något sätt? Mm. Nej, eller? Kom igen då. Okej, nu då. Parkour. Det var några parkour. Nej, det är svårt, så svårt. Vi kan inte parkour. Ja, nej, det här är fan, det är omöjligt. Det är omöjligt för oss. Okej. Åh, gud. Okej, ska vi gå först då? Kom igen, Victor. Nice. Okej, okay, bra. Joel. Nej. Jag försöker igen. Jag testar. Mm, kör du. Oj, det är någon som skjuter på mig. Nej. Vad fan, de skjuter på mig. Jag håller på att dö. Jag har en knapp här, ska jag klicka på den? Tack. Jag måste döda dem här. Ja. Kom igen. Så, snyggt. Bra, Joel. Nej. Man dör inte helt direkt. Okej, men titta ner på mig, för jag har en knapp här borta. Ja, nice. Ska jag klicka på den? Okej, klicka på den. Okej, 1, 2. Vänta nu, vänta. Jag vet inte. Ah! Okej, wow. En high five skulle skada mig. Tillbaks med er. Vill ni försöka igen, eller är ni rädda? Men Aras liv är till hälften nu. Vi har ändå lyckats med någonting. Okej, kom igen nu. Jag hoppar. Snyggt. Nej! Okej. Okej, jag kör honom rakt ut. Nej! Oh. Nu gör jag det. Gör det! Yes! Jag fick honom i huvudet. Nice! Okej. Finare. Då är det finare. Okej, jag slår vad om ni inte kan hitta den svaga punkten. På mitt bakhuvud. Fuck! Nu berättar jag vart den där vara. Han försade sig direkt! Okej, kom igen Emil. Okay. Snyggt. Gör det! Ja! Nej! Okej, musik. Nej! Åh! Då. Jag landade på hans ben. Jag undrar om jag ska vara här. Jag tror att jag kan vara här. Följ något lila. Här är lila. Okej. Jag är också här, Emil. Jag är med dig. Vi gör det här tillsammans. Okej. Vi hoppar upp här nu. Hoppa upp. Man ska följa det lila. Ja, det här. Jag missar. Bra.
Nej, det är monster där. Är det? Åh, men gud. Döda dem. Yes. Okej, upp här, upp här, upp här. All right. Hur snyggt det var. Nej. Det tror jag. Okej. Vi sa vid hans bakhuvud. Där skulle han ha sin andra spak i. Ja. Eller en knapp. Saga punkt. Jag har alltid velat slå Ara rakt i fontanellen. Men jag har aldrig haft ett bra tillfälle som det här. Okej. Okay. Vi närmar oss Aras fontanell. Är ni med? Nej. Kom igen, Joel. Vem skojar och skrattar? Alltså, Joel! Joel! Hej, hej! Joel! Åh, nej, jag ramlade ner. Nej. Okay. Okay. Ja, jag är här. Okej. Okay. Okay. Do it! Do it! Nej, vad fan? Jag kan inte klicka på den. Jag vet inte. Får jag testa? Jag måste kasta någonting på den. Jag kastar. Ska jag använda Mjölner? Jag kommer inte att låta. Hmm. Är det något fel? Jag vet inte. Nu. Nu. Han är nästan död. Han har bara ett liv kvar. Okej. Nu är det nog. All right. Nu är det nog. Dags för er att dö. Okej. Var beredda. Vart händer det nu? Den sista striden. Demonara, den sista striden. Ah! Jälar! Jag kör mjöler på dem! Det är jag bra, kör Joel! Mjöler! Jag kör mjöler! Kom igen! Jag dog av dem! Nej, jag dog också! Kom tillbaka! Jag är vid leve fortfarande! Jag kör fucking mjöler på dem! Ja! Kom igen! Jag var död! Ja! Okej. Han är död! Woo! Men är det verkligen över? Jag vet inte. Ni har fått demonarnas nyckel. Okej. Okej, vem har nyckeln? Inte jag. Oj, någonting händer. Vad fan händer nu? Vad händer nu? Nej, jag ramlar ner i lan. Okej. Jag måste kan inte gå. Nej, jag kan inte gå någonstans. Jag måste ner här, tror jag. Måste vi plattforma igen? Där ska vi plattforma. Okej. Okej, okay, här. Ja. Ja. Jag är här. Okej, Emil, du har nyckeln tydligen. Okej. Ni måste sno Aras skepp och ta er tillbaka till kungen illa kvickt. Skynda! Och det här är Aras skepp alltså? Ja! Alltså, ja! Wow! Därför, vad står det? Det är den... Ja, det är den. Jag har den redan. En låda. Med min daler. Jag är på skeppet! Dörren är låst, den vaktar står i stora borgen. Det här missade vi förut. Ara, öppna. Du har en nyckel. Vart är nyckeln? Oj, det öppnades. All right. Okej. Upp här kanske. Emil. Ja. Kompassen. Ja. Kommer du ihåg den du fick förut? Jag har den i handen. Okej, prova. Det finns en spak här. Mot Jockes slott. Okej, kör, spak. Repair and disenchant. Okej, där spaken. Okej. Så nu. Ja. Åh, cutscene. Otroligt. Men det är inte slut än. Nej. Det tar aldrig slut. Det är inte slut än. Okej. Nu kör vi. Okej, vart är vi? Nu är vi tillbaka i slottet. Tillbaka till kungen, sa han. Här är checkpoint. Yes. Ja. Yeah. Nice. Okej. Okay. Nice. In mot slottet igen. Ja. Run. Har vi varit här förut? Jag minns inte. Jag minns inte heller. Det har hänt så mycket. Ja. Det känns som att vi går en annan väg nu liksom. Ja, vi tror vi går in bakvägen kanske. Nej, här var det. Vi var här förut. Ja, just det. Här var där du brände djur, Victor. Jag brände upp just djuren. Just det, här är dubbeldörren. Här kommer man tillbaka till tronen. Det är någon här uppe. Ja, nu kanske vi kan gå till hemliga rummet. Ja. Felix är far. Felix, en bra karantän. Han är i karantän. Ja, det har öppnats en. Det finns nya lådor här. Okej. Okay. Belöningen. Oh, nice. Okej. Okay. Vad står det i den? Jag kan inte tro det, men ni gjorde det. Ni har bevisat att ni tre visste tappar och värdiga. Kung ler och klappar händer.
Ni förtjänar den gemensamma titeln som de tappra kolingarna. Ja då! Yes! Nice. Okej, titta här. Dörren, den hemliga dörren är öppen. Jag tänker inte göra detta långdraget. Till vänster om min tron har jag förberett min belöning till er. Ni behöver inte vänta. Välkomna in. Kungen vinkar. Okej. Hej, hej, kungen. Oh my god! Hej, hej. Okej. Vad har han gett oss för någonting? Den stora kungen. Det finns en spak här. Dra i spaken. För er reward. Okej, Joel, vill du göra det? Ja, låt mig göra det. Jag kan göra det. Jag låter det. Vart är det? Vart är det? Vart är det? Vart tog den vägen? Där är ni. Okej, ja, nej, men jag gör det. Okej, okay, alla okay. Beredda? Ja. Det här är vad jag har kämpat för hela streamen. Jag trycker på spaken om 3, 2, 1. Nu! Hallå? Jag tryckte på spaken. Tryck igen. Nej, nej. Är det ditt hem? Är det vårt hus? En bok. Slut, frågetecken. Okej, nu läser jag. Fantastiskt. Ni har besegrat den hemska demon Ara som har präglat mitt land med sina hemskheter. Som tack för er hjälp får ni denna ö. Chicken McChicken. Förlåt. Chicken. Yes. Innan ert äventyr tar slut får ni se er omkring och upptäcka allt som denna magiska svävande ö har att erbjuda er. Ja, det är den ön vi såg i början ju. Ja, okej. Okay. Jaha, är det där uppe nu? För att avsluta ett äventyr går ni längst in i grottan och letar upp en gyllene ruta. Kung Jocke. Tack så mycket, Jocke. Wow! Tack. Emil, här är din sandlåda. Vänta. Och det finns pool! Tror jag. Och det är en studsmatta. Och jävlar, alltså den här världen. Puff! Jo, det finns pool och studsmatta. Så adventuret börjar ju med vi... Och jävlar! Har du hoppats på studsmattan, Viktor? Adventuret börjar ju... Adventure börjar ju med att vi tappar vårt hem. Ja. Men nu har vi fått ett nytt. Oj! Det är panda här! Det är panda! Oh my god, pannan brinner. Pannan brinner. Nej. Det är sant. Nej, vad? Nej! Joel! Jag blev så excited. Här nere vilar en skattgömma åt er. Nu behöver ni inte oroa er för att skaffa jobb. Kan ni göra videos för kul och lägga upp dem på Facebook eller något? Finns det jättemycket grejer där eller? Visst hur mycket arms helst. Åh! Netherite! Dum, dum, dum. Är ni säkra på att ni är helt klara? Ställ er på rutan. Okej, här är rutan. Hörrni. Är ni redo? Är det dags att ställa oss på rutan? Jag tror att vi måste göra det samtidigt, va? Okay. Det är lite som en portkey. Oj, nej, nej! Nej! Jag försvann! Jag med. Försvann ni? Jag hade credit! Snyggt! Det har varit en ynnest att få jobba med så många talangfulla individer. Jag är tacksam att min hjärna bestämde sig för att komma på idén till den här projektet med en random dag. Jag satt på toan och funderade lite över livet, Jocke. Stort sagt, jag är så cool för att det fortsätter bli så rörelse med varje månad. Tack, jag hinner inte med. Projektledare Jocke. Kattguld, Real McDan, Arra, Duratron, Elle Svenne, Ganton, Hibbot, Jokerm, Kaffe Kamel, Orex, Rivet, Zacharias, Salt.